det dags för SM-final 29 i amerikansk fotboll på Tele2 Arena. Liksom förra året ställs Karlstad Crusaders mot Örebro Black Knights. Det är två vassa quarterbacks i form av Anders Hermodsson och Joe Clancy som ska göra sitt yttersta för att få lyfta bucklan. Och hur det än slutar så vet vi att det blir historiskt. Och Black Knights jagar sin första titel och Crusaders sin femte raka. Ja, varmt välkommen till en härlig sensommardag här på Tele2 Arena i Stockholm. Vi har med oss Robert Johansson, expert för dagen. Har själv vunnit fyra titlar i den sista då, i början på 2000-talet. Men du kan bli av med det rekordet idag om nu Crusaders gör sitt och vinner sin femte raka. Under den här säsongen så har det varit en hel del snack, inte minst om Karlstads quarterback Anders Hermodsson. Han har vunnit pris för årets spelare. Han är landslagets stora stjärna. Berätta lite mer om honom. Det är en komplett atlet som kan få jobbet gjort både med armen och med fötterna, om man säger så. Så att han är komplett spelare. Så här målar Hermodsson upp matchbilden. Drömscenariot vore ju få kasta in några TDs, avgöra matchen i fjärde kvarten med någon liten snygg run eller sånt där. Det vore otroligt roligt. Ja, så ni vill ändå bygga spänning i den här matchen. Ofta så brukar ni avgöra det direkt i första. Kanske. Det vore bra för publiken om det blev så. Men självklart så vill man ju som spelare avgöra så snabbt som möjligt. I Örebro Black Knights så har vi en amerikansk quarterback med en riktigt, riktigt vass arm. Joe Clancy. Ja, han var på gränsen in på NFL, så att det är en riktigt, riktigt bra arm han har. Kan alla hantera den armen? Nej, det är oftast en stor skillnad att kasta till svenska mottagare här som inte är riktigt vana med den hastigheten. Ja, Clancy, jag har en tuff eftermiddag framför sig. Så här ser han på den uppgiften. You know, obviously the Crusaders are a great team. You know, they've been in this position before. I think my job is just not, you know, get too excited. It's a long game. You got to stay poised. You know, my job is to lead the offense, and that's what I got to do. You know, just make sure the guys are, you know, staying focused, you know, not getting their emotions too high and too low throughout the game, and, you know, really facilitating out there and trying to get everyone the ball. Det är alldeles snart dags för SM-finalen i amerikansk fotboll. Sverige Super Bowl på Tele2 Arena. Vi är alldeles strax tillbaka.
fellas, this is just like you're playing anywhere you want to play. There's nothing special about this place. Nothing. Fokuserat, laddat in i omklädningsrummen i detta nu. Och för andra året i rad så spelas finalen i amerikansk fotboll här på Tele2 Arena. Och det är ju samma lag som ställs mot varandra också. Men Örebro har haft svårt att rubba på Crusaders. Vad behöver de göra för att kunna få en annan matchbild än vad vi har sett? De behöver släppa Lillebordskomplexet egentligen. Och fokusera allting på en och samma match och köra fullt ut nu. Ja, coach Mike Caniglia, han är ödmjuk inför uppgiften. All we're going to try to do is establish ourselves. They're such a good football team and they're so well coached. We just need to make sure that we're on task. Our players are prepared to take on the challenge. And again, they've done such a good job in the past and they've established themselves. And we're just going to have to play a good game and make sure that we're ready to go. Karlstad vann finalen klart här förra året. De har slagit Örebro två gånger klart också under säsongen och är dessutom obesegrade i serien. Finns det risk att de kommer in och underskattar motståndet eller är lite för komfortabla i sin egen situation? Det finns alltid en risk. Det finns ingen vana i att vinna utan någonting man alltid måste vilja. Så att det finns alltid en risk när man har vunnit så mycket. Men vi såg lite grann när de var ute och värmde upp här innan att det tjoades och kimmades och gapades och skreks lite mer när Karlstad kom ut till skillnad från Örebro. Ja, Karlstad känns spontant så här under uppvärmningen mycket, mycket mer laddade även om Örebro tror jag är väldigt fokuserade just nu. De har också en coach, han heter Mike Atkins och han försöker hålla nere förväntningarna men ändå pumpa upp grabbarna så här så han inför matchen. Of course. Yeah, I mean they're a very, very solid team. They're well coached. They have an amazing quarterback. They have an amazing import on defense. And they have a bunch of great role players around those kind of stars of the team. The idea that we're going into this game confident or thinking that we've already earned anything is not the case whatsoever. I mean, it's going to be a challenge today and we're going to have to earn it. Det är svårt att se ansiktsuttrycken, men Örebro kommer ut peppad i alla fall och ser den där bucklan framför sig. Hur viktigt är det att tygla sig lite grann? För att det går inte bara att komma fullpumpad med adrenalin upp över huvudet, antar jag. Nej, då brukar det gå fel. Utan det gäller att ha kontroll på alla känslor här i början så att man kan komma in i matchen på en gång. Ja, det kommer bjudas på taktisk kyla. Det kommer bjudas på hårda tacklingar och förhoppningsvis en hel del skönspel. Vi är alldeles strax tillbaka här från Tele2 Arena, finalen i amerikansk. Let's go!
To the jungle. Ja, det börjar dra ihop sig här på Tele2 Arena i Stockholm för den 29:e SM-finalen i amerikansk fotboll. Vi har underdogsen Örebro mot favoriterna Karlstad. Ska ta nationalsången så är det alldeles snart dags för avspark. Sköna. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord, din sol, din himmel, dina ängde gröna, din sol, din himmel, dina ängde gröna, du trona på minnen från stora dag, då alla ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Alla förberedelser är gjorda, nu ska det avgöras. Ska Karlstad Crusaders ta sin femte raka SM-titel eller ska utmanaren Örebro Black Knights ta sin första? Får vi alldeles strax veta. Vi ger oss upp till gräddhyllan där vi har Jörgen Larsson och Robert Johansson. Varsågod. Tack så mycket Mattias, och jag och Robban, du var inne på det innan, för att Örebro ska vinna den här matchen så handlar mycket om att släppa Lillebors komplexet till Karlstad. Vad säger du, vikten av inledningen i den här matchen? Otroligt viktigt, de måste verkligen få till allting, de har inte råd att göra ett enda misstag så här i början. Tittar vi på inledningen, precis som vi har varit inne på, Karlstad har ju varit enormt effektiva i den, framförallt den första halvleken, och avgjort många av matcherna där. Jag skulle säga att de mesta av sina matcher under året har de avgjort under första kvarten till och med. Lagkaptenerna för Crusaders. Crusaders alltså i svarta dräkter mot Black Knights i sina vita tröjor. Vikten av det här slantsinglingen, vad blir avgörande i matchen bara med det här? Jag tror ju att Karlstad vill ha bollen på en gång, som man har chans att göra touchdown på en gång, eftersom man har jobbat så under hela året. Annars så brukar man vilja ha kontroll över vem det är som har bollen i andra halvlek. Good afternoon ladies and gentlemen.
USAs ambassadör Mark Brzezinski är det som har med sig matchbollen ut och kommer också att sköta det här med slantsinglingen. Örebro som vinner slantsinglingen och Johan Ståhl direkt visar tecknet över att det är Örebro som vill börja med bollen. Jag tycker det verkar bra för Örebro. Det verkar som att de är hungriga och verkligen vill ta ansvar på en gång. Hermansson och Johan Ståhl som klappar om varandra lite extra. Och som sagt, det är Mark Niglias Örebro som kommer att få börja offensivt med bollen i den här SM-finalen. SM-finalen 29 på Tele2 Arena. Och som sagt, vi har varit inne på det tidigare. Det här är ju den andra finalen på den här arenan och också båda lagen som har spelat båda de här finalerna. Vilken skillnaden Örebro i år kontra förra året? Förra året var de ganska nöjda med att bara ta sig till final och i år så har de ett uttalat mål om att faktiskt vinna finalen. Och det känns när man pratar med dem att de är mycket, mycket mer fokuserade i år på att verkligen spela och vinna finalen. Gustav Reidemyr som står redo att vara en av de Örebro-spelarna som ska försöka att vinna så mycket mark som det bara går längst bak för att ta emot den här bollen. Nummer 28 Mike Hicks och nummer 13 Strahinja Stepovic. Det här är två grabbar, Robert, som tv-tittarna ska titta lite extra på. Ja, det händer saker när de här killarna är runt bollen. Så att det här är definitivt två stycken att hålla ögonen på. Då är det kicken. Niklas Johansson som under prisceremonin igår. Igår så hade man en speciell bankett där man delade ut priser. Niklas Johansson som ska sparka iväg bollen för Karlstad Crusaders. Han varit utsedd till årets kicker. Och då är SM-final 29 igång. Och det börjar direkt med att bollen går ut över sidlinjen. Kort, Robert, om reglerna i amerikansk fotboll. Själva grundidén är egentligen ganska enkel. Det handlar om att vinna mark hela tiden tills man lyckas ta sig in i målområdet. Du har 4 försök på dig att komma 10 yards. Och klarar man det så får man 4 nya försök. Ofta så använder man det sista försöket till att sparka iväg bollen så långt som möjligt så att motståndaren då får ett längre fält att jobba med. Quarterbacken Joe Clazy som kom till Örebro eftersom den inför säsongen ordinarie quarterbacken varit skadad, har haft en fantastisk college-säsong. Var inne på det inledningsvis, fanns med i draften både för Indianapolis Colts, Miami Dolphins. Det är ett bra hål inledningsvis som man öppnar upp för. Och här ser vi också någonting, Robban, att Örebro kommer att köra med huddle offense. Ja, de försöker komma ut väldigt aggressivt och hålla ett högt tempo så att inte Karlstad hinner planera så mycket, utan de får ställa upp och spela väldigt, väldigt enkelt i försvaret. Släpper den vidare även den här gången, fast denna gången så stoppas Vika Lehtonen utav Crusaders. Och Veika som är en riktigt bra finsk spelare som spelar i finska landslaget och gjorde riktigt bra ifrån sig i EM i somras. Tredje försöket. Den gången så kommer man igenom och återigen så är det nummer 31 Vika Lehtonen som vinner eller kliver över
och får fyra nya försök. Här ser vi ser att Örebro direkt försöker att vinna line of scrimmage, eller där bollen ställs upp, och vinna den genom att spela fysiskt och aggressivt så här direkt i början på matchen. Joe Clancy, första passning. Första passningen från Joe Clancy misslyckas, blir lite hög mot avsedd för nummer 86, Johan Ståhl. Han hade tänkt sig egentligen att gå till Strahinja här, men Strahinja var täckt, så att han gick tillbaka till Rutledge, och det gick sådär. Eller till, såg du, till Grufman. Återigen passningsförsök, den här gången bättre till Grufman som vinner mark. Kliver inte riktigt över 10 yards. Tacklad också av Olof Eriksson efter 9. Och Grufman som hade en riktigt, riktigt bra match i semifinalen. Det verkar som att man vill bygga vidare på det och försöka få honom bollen här tidigt så han kan fortsätta vara het. Örebro som hade en riktig rysare i semifinalen mot Tyresö, vann den semifinalen med 19-13. Här har vi en interceptor, passningsbrytning för Karlstad Crusaders. Och går han hela vägen in? Ja, det gör han. Det är touchdown, Olof Lennström. Det är ett otroligt vaket spel utav Olof som ser att passningen blir slagen rakt upp i luften. Och han tappar inte bort bollen utan tar den på vägen ner, fångar upp den och springer hela vägen in för touchdown. Det är väldigt vaket utav Olof. Och det här är ju naturligtvis en mardrömsöppning för Örebro Black Knights. Det blir inte mycket värre än så här faktiskt. Är ju faktiskt en blockerad passning från Clancy som Crusaders snappar upp, och Niklas Johansson, inga som helst konstigheter, lägger in extra poängen. Vi har 7-0 för Karlstad Crusaders inledningsvis. Det är det här som är så farligt med Karlstad också. De är så otroligt explosiva och så otroligt duktiga. De kan göra poäng både med anfall och försvar och special teams. Så att Örebro, de har inte råd att göra misstag. Bekim Bojari är det som kommer upp och bryter passningen från Clancy, vilket gör att Olof Flemström kan gå in för touchdown, och som sagt en väldigt bra öppning för Karlstad Crusaders. Olof har ju även under ett par år nu varit och spelat både anfall och försvar. Det syns lite grann här att han är van att springa med bollen trots allt. Så att han lyckas bryta en tackling också för att ta sig hela vägen in. 25-åringen från början från Jämtland Republicans. Olof Flemström. Återigen då Niklas Johansson som sparkar iväg bollen. Den här bollen går mot Mike Hicks som sätter fart. Det går mycket, mycket bra här, Hicks. Oj, där har vi en flagga. Måste vara en flagga på det spelet och är så också. Men Mike Hicks skickar in en positiv injektion i Örebro Black Knights. Oh ja, det är därför han är så viktig för Örebro. Han är en spelare som får saker att hända. Och vi ser här på spelet att det regnar lite gula flaggor från domarna. Som när det sker ett brott, vi har två regelbrott. Illegal blockering i ryggen, nummer 40, Örebro. Vi har personligt regelbrott, hjälmtag, Karlstad. Vi kommer att sparka om. När man gör ett brott så kastar domaren en gul flagga för att visa att det har skett ett brott. Och när spelet är slut så får man fatta ett beslut om man vill ha straffet eller om man vill ha spelet. Och i det här fallet så väljer man att spela om så att den här kickoffen kommer alltså gå om. Ja, nu blev det en flagga på vardera lag här, så de tog ut varandra och då spelar man helt enkelt om spelet. Som spelade ut varandra. Vi gör alltså om denna avspark. Niklas Johansson som sparkar av mot Stepovic och Hicks längst bak. Ser vi också i uppställningen över att Stepovic nummer 13 tar klivet framför Mike Hicks. Ja, nu är det Johan Ståhl till och med som står längst bak. Stepovic sätter fart. Ståhl går in framför för att blockera återigen ett ganska stort hål i mitten. Vilket gör att Stepovic vinner mark och kliver
utanför spelplanen och Stepovic. Örebro kommer att börja från egen 47 yardlinje. Jag ser väl lite grann av Stepovic atletism och hur rolig han är och hur duktig han är med bollen. Han kommer vara riktigt, riktigt farlig idag. Niklas Johansson, kicken i Karlstad. Första försöket av 10 på Örebros 46. Inleder från egen 46 yardlinje. Joe Clancy står redo, tar emot. Passning snabbt ut, men ganska misslyckad. Ja, det var en miss i anfallet i Örebro. Andra och 10. Offensivt framåt för Örebro. Hittar vi de här spelarna. Andra försöket och 10. Släpper till Lehtonen. Lehtonen tar sig upp i mitten. Tar sig förbi Bekim Bujari. Det var i alla fall han som satte första smällen. Vi har tredje försöket och 6 efter 4 yards avancemang. Tredje försöket och 6. Casey, lång boll ut, men alldeles på tok för lång avsedd mot Stepovic. Men återigen, man hittar inte riktigt varandra. Nej, det blir ett litet problem när Clancy har kommit in så pass sent. Man har inte riktigt fått den perfekta tajmingen. Det brukar ta ganska lång tid innan det klickar ordentligt. Och särskilt som idag där det är lite nervöst, det är lite annorlunda. Det kan ta lite tid här. Då är det Johan Ståhl som ska sparka iväg bollen eftersom Örebro inte lyckades komma över 10 meter. Ingen bra punter där. Och frågan är om inte en Karlstad-spelare är på den där bollen. En punt från Ståhl som når 24 yard. Och här ska ju meddelas ifrån. Den som ska ta emot bollen måste meddela att den studsar omkring så man kan springa därifrån. Det blir inte så, utan Karlstad Crusaders får inleda sitt första anfallsspel med Andreas Hermodsson och kompani. Här ser vi den här situationen där Örebros sidlinje ville ha att det tog på en Crusaders-spelare. Anders Hermodsson då, första spelet, lämnar över till Noguso. Nguso kliver över sidlinjen. Nguso på springspelet, 7 yard framåt. Tacklas Anders Hermodsson har ju varit, alltså han har ju haft en fantastisk säsong. Bara inledningsvis, vi ser statistiken. Och det här är bara under, om man säger, den vanliga säsongen. Det har ingenting med slutspelet att göra, semifinalen. 41 touchdownpassningar och lägg där till ytterligare 6 i semifinalen mot Kristianstad, så vittnar om att Anders Hermansson haft en fantastisk säsong. Det här är grabbarna i anfallet för Karlstad Crusaders. Av bland annat Alexi Lyström. Tredje försöket av 3. Tredje försöket av 3. Hermodsson. Örebro försöker sig på en blitz i det här läget. Och Hermodsson misslyckad passning. Försökte mot Harry Rutledge, men engelsmannen får inte tag i bollen. Han var inte riktigt på plats där, så att det kan det vara lite skakigt kanske i början här för Anders. Vi får se. Ser vi också bollen som fladdrar rätt rejält. Ja, att Karlstad börjar med en punt, det måste nästan vara första eller andra gången, tror jag, under säsongen. Stepovic tillbaka för att ta emot punten. Stepovic. Återigen vinner mark, men den här gången så kliver man 16 yard punt return. Vi är alldeles strax tillbaka med SM-finalen från Tele2 Arena. Som skräms ut.
skräms ut av. Välkomna tillbaka till SM-finalen i amerikansk fotboll från Tele2 Arena. Vi har 7-0 till Karlstad Crusaders mot Örebro Black Knight. Ett försvarsspel kan vi säga utav Olof Flemström tillsammans med Bekim Bojari som gjorde att Karlstad fick den inledande touchdown i den här matchen. Lite oväntat. Jag nästan räknade med att Karlstads offense skulle göra poäng först, men det var inte så. Det var Karlstads defense. Örebro då i vita tröjor. Joe Clayson lämnar över till läktaren återigen. Men fastnar i linebackers och Bekim Bojari. Och Veikka är ju känd för att vara en fysisk spelare som verkligen spelar på kraft. Och det är det vi har sett här i inledningen också. Det är han springer inte runt jättemånga, utan han springer snarare rakt över dem. Andra försöket och åtta. Och han fastnar direkt och det där läser denna gång tacklas Crusaders. Tacklas han hårdare. Och Crusaders har specialbevakning på Stepovic. De har två försvarare designade för att ta hand om honom där ute. Så att han kommer nog att ha en ganska liten del vad det ser ut som i det här finalen. Tillbaks till egen 38. Tredje försöket då. 10. Tappar 2 yards på det spelet. Tillbaka då tredje försöket och 10. Korrigera matchtiden till 7 minuter 15 sekunder. Joe Clancy då måste hitta lite magi i Örebros anfallsspel nu. Söker passning ut mot Stepovic som tar det. Mycket elegant spel. Och här är hans styrka. Han är helt orädd. Det spelar ingen roll hur det ser ut runt omkring. Han kommer att gå för bollen. Så det här är ett riktigt, riktigt bra catch av Stepovic. Ser vi hur han kommer upp och han har ju 3 spelare runt omkring sig Stepovic, men Clancy hittar honom och det här är han ju väldigt skicklig på, Örebros quarterback. Ja, han hittar alla små luckor och är faktiskt helt duktig för att få dit bollen också, så att det här kommer bli, det är det här han behöver göra. Gruvman tar sig över och ytterligare 4 nya försök. Och kan man använda Grufman så här till ett litet grovarbete, lite blåkläder på där och jobba och kämpa för ett par yards, så tror jag att man kan få ut otroligt mycket av honom. Tjugosjätte yardlinjen är Örebro, 4 nya försök. Lehtonen, han hamnar, tar sig väl kanske 1 eller kanske 2 yards över line of scrimmage. Bollbäraren Lehtonen. Bojare på tacklingen. Och tittar man på driven än så länge så ser man att Karlstad försökt att spela pass i försvaret ganska mycket, men inte riktigt lyckats ändå. Så att får se vad de kan hitta på om de börjar blitza lite och sätta lite press. Stepovic, ytterligare en passning.
Och det är det här som är nyckeln för Örebro. Örebro behöver, och så fort man passar bollen så behöver man få ta att någon tar bollen. Det spelar ingen roll hur långt det är, bara man tar bollen. Förr eller senare så kommer man att bryta en tackling och då blir det ett stort spel. Första gången som Örebro är inne i red zone, det är det man kallar från den 20:e yardlinjen in till en zone. Det är här som de flesta poängen görs. Kommer man in här, då har man en god möjlighet att ta poäng. Ja, procenten ökar markant när man kommer in här. Clancy, för passning, kort till just Gruffman som tar sig in på den 8:e yardlinjen. Och just nu så är det ett stort momentum Örebro Black Knights. Ja, man har hittat en svaghet i Karlstads försvar här som man utnyttjar. Det är tredje gången det här spelet sker. Så att det här är någonting man har hittat. Se vad Karlstad kan göra för att justera. Återigen Jakob Gruffman med passningen. Passningsmottagningen ska vi säga. Och Clancy var hårt pressad och lyckas ändå få iväg bollen så att det går att ta den. Så att det visar också ett tecken på styrka. Första och mållinje då för Örebro. Lettonen som fastnar i linebackers i Crusaders. Nu spelar man riktigt, riktigt aggressivt i Karlstads försvar och jag ska inte säga att man chansar lite, men det är på gränsen faktiskt. Man satsar verkligen på att Lehtonen kommer få bollen. Bollen på 6:e yardlinjen då för Örebro Black Knights. Och det här brukar man då kalla för andra och goal, det vill säga man kan inte få en first down förrän man får en touchdown. Så man måste hela vägen in i en zone, vilket är målområdet, för att få poäng. Jättebra försvarsspel utav Karlstad Crusaders när man stoppar Vika Lehtonen. Lehtonen och sakta ner honom så att resten av Karlstads försvar kan stoppa honom. Karlstad är otroligt honom. Starka här nere. De är väldigt, väldigt bra att ta sig till bollen. Allihopa springer, allihopa fyller på. Så det finns inga luckor att springa i för Lehtonen. Tredje försöket och goal för Örebro Black Knights. Sätt man press här också Karlstad. Det kommer bli sen. Kommer och det är Bajrami som gör det. Och det är lång mot stål som inte får tag i bollen. Och nu tvingas man att skicka in special teams för att göra en field goal. Fantastiskt bra försvarsspel, Karlstad Crusaders. Ja, de klev upp här nere och visar att man är så pass bra som statistiken säger. Och det verkar som att de kommer behöva sätta lite press för att få stopp på det här nu. Så att vi får se om de tar med sig det på planen också. Vi har fjärde försöket och mål. Field goal som gör att Örebro, om man sätter den här mellan stolparna, får 3 poäng. Gruffman! Och gör också så, utan 7-3 har vi för Karlstad Crusaders. Trots allt, en imponerande drive av Örebro Black Knight som resulterar i 3 poäng. Ja, och kan man, när man väl passar bollen, får man den till en receiver som faktiskt tar den, så kommer man hela tiden att flytta sig framåt. Du får first down, så när man väl får rull på det så kommer man att hamna här nere. Och det är precis det Örebro behöver göra. Ingenting spektakulärt, utan var enkelt och säkert. Och också lite osäkerhet i Karlstads försvarslinje. Även fast de klev upp ordentligt när de kom in i red zone och framförallt innanför 10:e yardlinjen, då visade de vad skåpet skulle stå. Men ändå lite osäkerhet. Ja, och det framförallt, det går inte att spela jättemycket olika saker när man är så nära målområdet. Så det blir ganska lätt att spela i försvar. Man vet vad som kommer hända ungefär, så att man kan chansa lite mer. Mattias Kärnström står nere vid innerplan med lite tankar och funderingar. Ja, Örebro har ju lyft sig efter chocköppningen de fick, och under timeouten de hade här för en liten stund sen så sa de att tro på det ni ser och agera. Sen var de ganska tydliga med på att killarna måste flytta sig och stå i skuggan, för att de har ju solsidan och det kan ju göra att det drar lite extra på energin. Så att stora förflyttningar på oss Örebro. En onside kick som Örebro, jag tappar den! Han tappar den!
Filip Berglund. Och det var ett jätteläge, helt överraskande för Karlstad Crusaders. Men Filip Berglund tappar bollen när han ska bara nypa den. Ja, och det är sånt här man inte har råd med. Det är ett perfekt beslut av coachen att försöka och chansa på det här. Karlstad hade ingen aning om att det skulle komma. Ja, men de står ju helt på hälarna, för de menar ju på över att ja, men bollen kommer att gå ner till Ngozi & Company. Väldigt bra gjort av Mike Caniglia, coachen i Örebro Black Knights. Tyvärr så resulterade det inte att man fick bollen i offensivt läge. Istället Red Cap. Otroligt stark. Det var en stor stjärna i förra årets SM-final. Han sprang över folk till höger och vänster. Så det är också en stor fysisk spelare. 187 centimeter, 114 kilo tung från början från University of Tiffin i Ohio. Precis som du var inne på, han hade ju bland annat i första halvlek, eller första kvarten, en touchdown med... Det var ju där han, som du var inne på, sprang ju över folk till höger och vänster. Ja, och han har ju varit, i mellansäsongerna här så har han varit hemma och varit på lite uttagningar inför NFL-lag. Men tyvärr inte fått napp då, så att han har kvaliteter för att spela på en riktigt hög nivå. Anders Hermodsson med sin andra drive. Den här gången så fastnar han och det är Örebro som vinner bollen. Anders Hermodsson tappar bollen och istället så är det Örebro Black Knight som vinner bollen på Anders Hermodsson. Offensiv planhalva, får vi säga. Örebro sätter press, blitzar. Anders får lite svårt med besluten där, håller i bollen lite för länge och då hamnar den på marken helt enkelt. Filip Jönsson plockar upp den väldigt, väldigt vakert. Alexi Nyström är det som gör den här offensiva tacklingen, säcken på Anders Hermodsson. Och det är en spelbild som vi absolut inte väntade. Vi hoppades på det, ja. Men vi väntade oss inte att det skulle vara den här utvecklingen så här långt. Nej, och jag känner att det kommer ifrån den första panten egentligen från Karlstad där. Och Örebro egentligen kan känna att det går att lösa. Det är en otroligt spektakulär passning från Joe Clancy till Grufman som går liksom underhandskast till Grufman. Ja, Clancy är ingen som springer ofantligt fort, men han kan hålla spel levande egentligen. Och det han är bra på det är att kasta bollen på alla möjliga sätt tydligen. Om en flagga på spelet, samtidigt som Grufman kliver utanför spelplanen. Passningen 2 yard framåt för honom. Tacklas av Jack Morrow. Här ser vi att... 4, Karlstad. 5 yards bestraffning, andra försök Örebro. Karlstad spelar med 3 stycken defensiva linjemän och har inte riktigt lyckats fått den pressen man vill ha på Clancy, som har kunnat få stå ganska själv och kasta bollen lite överallt. Så att det här förra spelet så försöker man blitza en linebacker och tyvärr så klev han över linjen lite för tidigt. Nummer 4, Bekim Bujari, som klev över lite för tidigt och därutav så straffas man med 5 yards. Andra försöket och 3 för Örebro. Stepovic! Där är det. Joe till. Lämnar de sådana luckor, då kommer det bli en lång dag för Karlstad, det kan jag säga på en gång. 15 yard. Och vi pratade lite grann inledningsvis över att det inte fanns tajmingen i den andra offensiva driven som de hade. Men efter det så har det bara byggts på. De hittar varandra fantastiskt bra. Joe Clancy och Stepovic. Här ser vi lite grann Clancys arm också. Hur otroligt fort han får dit bollen när Stepovic blir öppen. Det är bra drag i den bollen, kan jag säga. Clancy till Lehtonen som fastnar på bland annat Billy Enfjäll. Se till att de hamnar utanför den röda zonen. Än så länge så känns det som att Karlstad vinner på linjen när det kommer till springspelet. Så att det är nog passningsspel man får förlita sig på i Örebro.
Hellman, Ståhl och Grufman finns närmast i bild som receivers för Joe Clancy att söka någon utav dem. Där kommer det till just Johan Ståhl. Och då är man inne innanför 10-yards-linjen igen och passningsspelet drar stora hål just nu i Crusaders. Ja, och det man behöver lösa här nere är att det finns ingen yta att jobba med när man är så nära målområdet. Så att passningsspelet blir lidande. Man behöver hitta ett sätt att jobba här nere som funkar utan att behöva passa bollen. Fyra receivers inne nu för Joe Clancy. Stepovic in i spelet igen. Clancy som ändrar spel. Söker Stepovic med en lång boll men blir lite för lång. Misslyckad passning från... Det här är mycket svårare än vad man tror. Och kasta en sån här passning. Den måste sitta på en halv meter. Måste man träffa en liten lucka. Så här märks det just att Clancy inte har varit med hela året. Vi är alldeles strax tillbaka ifrån Tele2 Arena. Just nu Karlstad Crusaders i ledningen 7-3 mot Örebro Black Knights. Välkomna tillbaka. Vi har just nu Crusaders i ledningen efter den första kvarten. Vi sparkade igång den andra kvarten. Bollen ligger på den 8-yard-linjen. Black Knights från Örebro har andra och mål. Joe Clancy söker en passning som... Ja, det blir flagg på den. Och det är pass interference på en Karlstad-spelare på Johan Ståhl. Vilket gör att vi flyttar ner bollen till första yardlinjen. Ja, precis. Han håller i... Johan Ståhl lurar upp honom, så han var tvungen att hålla igenom för att han inte ska bli helt fri och ta emot en passning. Så att det blir ett straff på det. Kort, Robert, om poängsättningen i amerikansk fotboll. Lyckas man springa in med bollen i målområdet eller passa in bollen i målområdet så får man 6 poäng. Och efter det så har man ett val att sparka in bollen för 1 poäng eller spela in bollen ifrån 3-yards-linjen som är värt 2 poäng. Utöver det ska man välja att sparka in bollen ifrån fältet om man inte kommer hela vägen in som är ett field goal och det är värt 3 poäng. Från att göra poäng. Först och mål. 4 nya försök också dessutom i och med den flaggan som Crusaders drog på sig.
Clancy. Ut till Stepovic, och det är så när att vi har en interception från Jack Morrow. St. Cloud State kommer han ifrån innan han kom till Crusaders. Så det här är en spelare som är hypervass när det kommer till interception. Oh ja, jag skulle nog försöka hålla mig borta ifrån den matchupen i det läget faktiskt. Jag skulle nog välja någon annan att kasta bollen till i det fallet. Viktigt läge då, andra och mål för Örebro och John Clancy. Hög snabb, och vilket innebär att vi har en sack på Joe Clancy. Det är lite det här som är problemet. När man bara har ett passningsspel att jobba med, så blir det för lite mark här nere att använda. Så försöker man vara lite kreativ, och då kommer det tillbaka och byter den i rumpan. Tryckte tillbaks Clancy 4 yard. Tredje försöket och mål på 5. Det här behöver inte vara något negativt för Örebro, som faktiskt får mer yta att jobba med i sitt passningsspel. Tredje försöket och mål då. Stressas Clancy, lägger in den mot Stepovic som tar den, men en är utanför banan, han håller inte fötterna. Det är en mottagning, men Stepovic hade en riktigt bra mottagning, men det är små detaljer som gör att han trampar på linjen här, tror jag. Ser vi här när Stepovic hoppar upp, båda fötterna som sagt ska vara innanför linjen. Där ser vi vänsterfoten som är utanför. Sverige spelar vi med IFAF-regler, som egentligen är ungefär samma som college-regler, och då räcker det med en fot innanför och linjerna räknas som utanför. Här försöker man få ett trickspel. Ja, det är så när, men det blir inget, utan det är en flagga på spelet. Och där kan man väl verkligen säga att för tidig start, Örebro, 5 yards bestraffning, 4:e försök. Det är slarvigt här från Joe Clancy, som inte väntar till alla står still. Alla måste stå still när man har flyttat på sig innan man startar bollen. Nu ser att folk rör fortfarande på sig. Då blir det en för tidig start på spelet, framfallet. Och Örebro får backa 5 yards. Får man backa ytterligare 5 yards. Nate Copeland var det som fick bollen i endzone, men alltså ingen touchdown, istället field goal försök. Blockas. Men blockad. Vilket gör att Karlstad Crusaders håller nere Örebro Black Knights siffror. Det är blockerat. Det är en liten tankemiss här av Robin Baharai, som väljer att springa ut med bollen. Karlstad försöker. Hade han låtit bollen gå, så hade de fått bollen, ta över där, därifrån sparken gick. Blir uttacklad ganska snart. Så vi har ändå Karlstads boll. Första upp 10. Då ska vi se om Örebro väljer att försöka sätta press ner på Anders här nere, eller om man väljer att backa tillbaka och spela på pass. Återigen, flagga på spelet. För tidig start på offens. För tidig start, nummer 86, Karlstad. Halva avståndet till mållinjen, fortfarande första försök, Karlstad. Robin Julin var det som var lite för het på gröten, och nu är vi nere vid en och en halv yards linjen. Frågan om de inte är lite pressade just nu, Karlsson. Och det är jättefint spel utav Örebro Black Knights. Återigen Alexi Nyström. Karlsson, Kepp. Det här är väldigt tidigt tur att Kepp lyckas ta sig ur en sån här. För då kan vi säga så här, det finns också ett sätt att ta poäng för defense, som man säger. Om man stannar det offensiva laget i egen ensam, då får man en safety, 2 poäng, och dessutom bollen. Precis, och då blir det anfallande laget tvungna att sparka iväg bollen också. Återigen så är det Anders Hermodsson som har stora problem tillsammans med hela Hermodsson, den offensiva linjen i Karlstad Crusaders. Gör att vi får Karlstads offensiva linje har varit otroligt stabil hela året, och nu helt plötsligt verkar som att man börjar tänka efter lite mycket. Nate Copeland är det som är framme till Anders Hermodsson, och det är helt klart stressat i Crusaders anfall. Tredje försöket, Hermodsson
söker ett alternativ och hittar Nguso. Oj, det var en riktig miss i Örebros försvar. Och bara tur att bollen var lite för låg så att inte Nguso kunde stå upp och ta den. För Karlstad. Andra försöket och 10 på egen Karlstad. 25. Huddle offense. Hermodsson som släpper bollen till Kepp. Kepp stoppas efter 2 yard. Där ser vi trots allt, Robert, de små marginalerna med att få en egen safety i egen endzone till att då vinna offensiv mark och fortsätta gå i ett offensivt läge för Karlstad Crusaders. Ja, och hur otroligt nära Örebro var egentligen och verkligen vinna den här driven. Hermodsson som hittar ut till Harry Rutledge. Det är starkt jobbat att bryta tacklingar och ta sig till en first down. Nu märker vi också att Karlstad har skruvat upp tempot. Man väljer att inte samla sin huddle emellan utan man ställer upp direkt och så kallar man spel på en gång. 9 yard på passningsspelet från Hermodsson. Merseyside Nighthawks kommer han ifrån, engelsmannen Harry Rutledge. Hermodsson söker en långt alternativ mot Rutledge som fångar den! Oj, det var en riktigt bra catch. Vilken catch han gör med en enhandscatch. Och det är ett hysteriskt viktigt spel för Karlstad Crusaders i det läget. Det är vaket utav Anders här som kommer tillbaka till Rutledge och kastar iväg bollen. Han ville egentligen gå någon annanstans först men väljer att hänga kvar lite längre och få iväg en perfekt passning. Timeout Hermansson. Fort upp och ställer upp igen. Tvingar Örebro att ta en timeout. Sätta stopp på klockan. Då når vi till det här läget just som Örebro befinner sig i. Man är nära att få en safety. Du får 2 spel och sen är du huxlux nere på egen 8-yard-linje. Hur påverkar det samtidigt som Karlstad Crusaders som inte har haft i stort sett något offensivt alls i första kvarten? Det kan räcka med ett spel. Det spelet som Anders hade när han kastat till Nguso för att få en första hand. Det kan göra att hela anfallet får förtroende. De tror på det de gör och man kommer igång och man börjar rulla. Precis som att Örebro kan börja tveka på precis allting som har hänt. Det är små detaljer som gör att det vänder fram och tillbaka. Varje match, det betyder 2,7. Oerhört viktigt läge i matchen nu med tanke på det psykologiska övertaget som Karlstad Crusaders har mot Örebro Black Knights. Just nu ledning 7-3. Anders Hermodsson som dirigerar sin offensiva linje. Första försöket och mål. Jack Morrow finns. Hermodsson. Misslyckad passning från Hermodsson. En liten miss i kommunikationen här mellan Anders och Nguso. Andra försöket och mål. Och man märker det på båda lagen idag, även när vi har varit och pratat med dem, att det finns inga begränsningar idag överhuvudtaget. Man använder alla vapen man har i truppen där det går för att få en fördel. Och därutav så ser vi bland annat Jack Morrow som spelar i försvaret oftast, men nu inne i anfallsspelet. Hermodsson försöker sig in, tar sig in till den till femte yardlinjen. Stoppas av Klas. Det syns att Örebro har jobbat väldigt, väldigt hårt på att försöka kontrollera Anders Hermodsson när han springer med bollen. Man ger upp lite grann och sätter press på honom, men du styr när han väl börjar springa. Viktigt läge nu för Black Knights att stoppa Karlstad Crusaders i det här spelet. Jack Morrow. Det gör man också, för Morrow tar sig inte in i en zone. Gör en touchdown räddande tackling. Och det är Kristoffer Hellborg som får till en otrolig block på Filip Jönsson. Vi har bollen ändå på 3-yard-linjen. Fjärde och mål. Fjärde och mål. Karlstad som ser ut att gå för det. Ja, Karlstad har ju jättebra procent på fjärde försöket. De lyckas ganska ofta, så det är helt rätt beslut. Hermodsson.
i motion och så släpper han över till Flemström. Och det är Flemström som har gjort båda touchdown för Karlstad Crusaders som går upp till en ledning av 13-3. Hans andra ikväll. Och det är det här som är så efter en otroligt med Flemström. Han är otrolig atlet. Olof Flemström med båda touchdowns framåt för Karlstad Crusaders. Niklas Johansson nyper bollen mellan stolparna och vi har 14-3 för Karlstad Crusaders. Vi är alldeles strax tillbaka med SM-finalen från Tele2 Arena. Timeout. Olof Flemström med två touchdowns i den här matchen. Första i defense, andra nu i offense som han gör. Ser vi passningen ifrån Anders Hermodsson och ytterligare som sagt en touchdown. Ett avgörande läge kan det bli, det vet vi inte än. Men Örebro som hade lite grann Karlstad Crusaders offensiva spel och linje i ordentlig gungning och var nära att stoppa dem i Crusaders egna målområde. Vi får se nu om Örebros offens, deras anfall, kan svara upp på det här nu och höja upp tempot och lyfta upp det till nivå så att de får en till touch här nu. Det behövs verkligen. Niklas Johansson som hade oerhörda problem att få bollen att stanna kvar på den där lilla konan som han har. Tvingas då att backa ytterligare 5 yards. Och får en 5 yards bestraffning till och med utav domarna. Hicks sätter fart. Tar sig förbi ett par Karlstad-spelare men fastnar till slut på Olof Eriksson. Se hur länge till man vågar sparka ner bollen till Hicks eller Strahinja här nere. Så att man kanske väljer att sparka lite kortare framöver. Mike Hicks tog emot den bollen. Ja. 24-åringen som kommer från Baylor University i Texas. Han spelade universitetsfotboll. Clancy! Och återigen Bekim Bujari som har varit otroligt viktig för Karlstad Crusaders defensiva spel. Ja, och de har använt honom väldigt, väldigt aggressivt och blitzat honom som så fint heter när man egentligen och han har inget passansvar utan han bara drar full fart framåt och försöker få tag i quarterbacken. Kim Bujari som spelade universitetsfotboll i King University New Jersey är en utav dem trots han är ju amerikan men har också dubbelt medborgarskap i Makedonien vilket gör att Karlstad får utnyttja honom samtidigt som Joe Clancy springer ut från banan. Flagga på spelet. Ja, och när det var Karlstads
två stycken med Karlstads defensiva linje som hoppar över line of scrimmage. Det är det man kallar där bollen ligger egentligen. Så att när spelet startar så måste man hålla sig på sin sida. Det kommer resultera i 5 yards penalty. Offside, Karlstad. Straffet avstås. Och då väljer man att inte ta den flaggan eftersom Clancy sprang för mer än 5 yards. Då tjänar man på att ta spelet före man tar flaggan. Men ändå tredje försöket då, 11. Clancy ut mot Strahinja. Här hade Clancy faktiskt 2 stycken att välja på. Både Strahinja och Johan Ståhl var vidöppna. Så att, han väljer Strahinja i det här läget för en lätt first down. Örebro har första försöket och 10. 4 nya försök för Joe Clancy och hans Örebro Black Knights. Johan Ståhl tar första tacklingen och dessutom ett antal yards efter det. Framförallt så fortsätter man att flytta bollen framåt på varje spel. Det är lugnt, det är tryggt, det är säkert och förr eller senare så kommer man in i red zone och då har man mycket, mycket större chans att göra touchdown. Man har gjort det vid 2 tillfällen, men det gäller ju också att ta vara på den möjligheten i Örebro. Clancy. Joel Bäckström som tar emot den passningen. Det är bra jobbat att få tag i den bollen och ha så pass mycket medvetenhet och kontroll att man vänder upp sen och fortsätter att ta yard. Filip Bäckström är nummer 30. Det är en spelare som också uppmärksammades igår under den här prisceremonin utsedd till årets running back. Han har avlastat Veikka Lehtonen under hela året och Veikka har haft en hel del skadeproblem när man varit sliten. Så att Filip har gjort ett jättebra år faktiskt och visat framfötterna. Lehtonen. Återigen så tar man sig in i den så kallade red zone. Se om man kan utnyttja det här läget nu, den här positionen som man har för att göra sin första touchdown i matchen. Och jag tror att det är ett måste med en touchdown i det här läget. Det är dels för att få defense och tro att det går att göra. Kommer man inte in och gör en touchdown här, då tror defense att det blir uppförsbacke. Det kan jag nästan se på dem härifrån. Fancy. Bra passning återigen som man tar, men Jack Morrow finns där för Karlstad Crusaders. Och Jimmy Palmborg som med säkra händer fångar in den bollen och håller i den. 4 nya försök. Nu ska vi se om det har blivit någon förändring på vilka spel man kallar här nere. För tidigare gånger man var här nere har man försökt göra någonting udda. Vilket inte har lyckats. Så man kan någonstans behålla det man har gjort under planen och hitta en matchup mellan 2 spelare som fungerar. Första försöket och 10 från Karlstads 10:e yardlinje. Stepovic får inte tag i den. Utan Jack Morrow är det som går upp och slår bollen ur händerna på Strahinja Stepovic. Och här ser vi också en taktik som Karlstad använder. När man kommer ner så här nära målområdet så kommer Morrow att spela man-man mot Strahinja Stepovic. Han är så bra där Morrow, för han står kvar bakom. När Strahinja bara ska falla ner tillbaka, då slår han ur bollen nu händerna på Strahinja Stepovic, som inte gör det i det läget. Ja, det är otroligt bra jobbat av Strahinja och hålla i den bollen. Det är riktigt bra jobbat, men det syns ganska tydligt att Karlstad har valt att fokusera på Strahinja här nere, för att det är han som gör touchdown. Mycket viktigt spel.
för Örebro Black Knights i det här läget. Clancy hittar in och vi har touchdown för Örebro Black Knights. Johan Ståhl är det som gör Black Knights första touchdown i den här finalen. Veteranen Johan Ståhl får göra första touchdown för Örebro. Johan Ståhl som varit utsedd till förra årets bästa spelare hade ingen riktigt lyckad säsong så här långt och se om det blir ändring på det i finalen. Han har alltid under hela sin karriär varit en matchvinnare, så att kommer han igång här så kan han bli livsfarlig. Men aldrig vunnit SM-guld. Han har vunnit med SM-guld med Karlstad faktiskt. Ja, han gjort det. Offside med kontakt nummer 19 Karlstad. Halva avståndet till mållinjen, fortfarande extra poängsförsök. Och här försöker man ju att lura Karlstad egentligen. Antingen till att det de gjorde nu, hoppa offside och komma mycket närmare mållinjen. Eller helt enkelt få en förvirring i Karlstad där man inte kan täcka upp alla som flyttar på sig. Och då när man får halva avståndet, 1,5 yard till en som, då sätter man in den offensiva linjen. Då försöker man gå för 2 poäng. Ja, då är det så pass nära att det är mycket, mycket lättare att komma in i en sån och på så sätt få 2 poäng. Clancy som tar en timeout var inte helt bekväm i det spelet som Örebro ska göra. Utan väljer att ta en timeout, prata med head coach över vad man ska göra. Mike Caniglia. Ja, det är mycket taktik här nu som gäller och se om man kan hitta någonting, en svaghet eller någon matchup med spelare mot spelare där man känner att man har en fördel eller ett övertag. Hade du varit coach i Örebro i det här läget, vad hade du kallat för, en pass eller ett springspel? Jag hade nog försökt att passa bollen i det här läget. Med tanke på hur det har sett ut fram tills nu så hade jag nog försökt att hitta en matchup med receiver som jag tycker är okej. Jag hade nog hållit mig borta ifrån Strahinja för att han är så pass hårt bevakad. Jag hade nog valt att titta mot Ståhl eller Gustav Andersson som är nummer 5 här. Eller eventuellt Grufman också. Och se om man kan hitta någon svaghet där och så jobba på den. Det står att se vad Black Knights kommer fram till. Fortsatt så går Joe Clancy tillsammans med övriga lagkamrater. Nu går man sakta framåt i alla fall mot line of scrimmage. Strahinja, Stepovic naturligtvis inne. Johan Ståhl lika så. Vi var inne på det. Gustav Andersson. Även han inne, 3 receivers inne för Örebro Black Knights. Och man lånat in linebacken Filip Jönsson också. Som får bollen. Men frågan är om han är över. Nej, det är kort. Misslyckat försök alltså. Och då har vi 14-9 för Karlstad Crusaders. Ledningen mot Örebro Black Knights. Och som sagt, viktigt över att Örebro tar 6 poäng. Gör en touchdown. Försöker. Just det här över att man får den här lilla momentumet i den offensiva linjen att trots att man har blivit stannade ett par gånger i den första kvarten, man också känner den här känslan över. Ja, men vi kan. Ja, och det går att göra poäng på Karlstad. Vi kan driva bollen, vi kan ta oss hela vägen ner. Det är otroligt viktigt. Det är inte superviktigt att man kommer in med 2 poängar just nu, utan det är touchdown som är det viktiga. Det är det man får bygga på. Inför matchen så pratade Örebro väldigt mycket om just det här att är vi inom ramen utav 10 poäng i halvtid, då har vi en chans. Ja, och mycket det beror ju på att Karlstad var så otroligt explosiva under året. De har avgjort, de har lett med nästan 21 eller mer poäng efter första kvarten. Så att kan man bara vara nära i halvtid, då kan vad som helst hända i andra. Se vad Johan Ståhl hittar på nu. Väljer ett svårt passning, Barinha istället. 24 Bujari är det som tar bollen ytterligare yards framåt in på offensiv över 50:e yarden och bollen ligger på 47:e.
Här ser man, det finns så pass många bra spelare på bägge lagen så att det spelar nästan ingen roll vem man sparkar bollen till. Det kommer hända saker. Se vad årets spelare i svenska amerikanska fotbollen Anders Hermodsson hittar på i det här läget då. Hermodsson lyckas ta sig 4 yard. Lite trögt. Det blir inte riktigt de luckorna som Anders är van vid. Det var ju någonting som man pratade om också i Örebro efter semifinalen mot Tyresö. Man jublade 1 minut, 5 minuter kanske. Men sen var det direkt fokus på den här dagen och den här matchen och uppgiften att stoppa Karlstad Crusaders. Ja, det är en markant skillnad från förra året där man var väldigt nöjda med att bara tagit sig till final. Så att helt rätt fokus i år. Så fort semifinalen är slut, in på nästa och allting man gör är för att greja den här matchen. Fyra nya försök för Karlstad Crusaders. Anders Hermodsson släpper över till Kepp som är så här hysteriskt bra, tar sig in hela vägen i endzone. Brett Kepp. Ja, nu är han igång igen. Han behöver en liten lucka, sen är han livsfarlig. Han är på tok för snabb för att någon ska kunna få tag i han. University of Tiffany i Ohio var han inne på. Spelade, var dominant förra årets final. Nu kliver han över endzone och ser till att Karlstad Crusaders tar ytterligare 6 poäng. Och det är det här som är ett problem. Karlstad kommer framåt otroligt lätt. Det krävs inte mycket ansträngning för att de ska komma ner igen från Göteborg, medan Örebro har fått kämpa väldigt, väldigt hårt. Och Niklas Johansson har inga som helst problem att sparka in bollen mellan stolparna för en extra poäng. Vi har 21-9 nu för Karlstad Crusaders mot Örebro Black Knights. Denna poängdrivande drive för... Och det är 2:22 kvar på första halvlek, så att det finns gott om tid att jobba sig ner och få en till touchdown. Samtidigt, den här driven nu för Örebro, viktig. Mycket viktig. De har pratat om sina 10 poäng. De behöver komma ner nu och hitta poäng på något sätt. Om det så bara är ett field goal så det är helt okej. Okay. Då har de sina 10 poäng. Då har de nått upp till sitt mål. Och så kan man jobba vidare på det sen. Och det är Hicks och Strahinja längst bak för att ta emot sparken. Från Niklas Johansson. Bollen lite kort. Strahinja plockar i alla fall upp den bollen. Och se vad han kan göra. Han kommer fram till den 25:e yardlinjen. Nu är man visar man tecken på att man är lite nervös för Strahinja och Hicks. Då väljer att sparka lite kortare. Så att de inte får bollen så fort. Så att, jag tycker det är ett litet, jag ska inte säga ett svaghetstecken, men man är lite orolig i Karlstad. I det här läget som vi just nu befinner oss i, 2:17 kvar utav den första halvleken, ska man försöka att kontrollera klockan så mycket som möjligt i Örebro och vänta för att Karlstad inte ska få ytterligare ett läge? Självklart, man vill göra en touchdown med 0 sekunder kvar på klockan, om det går. Så att lugnt och fint i början så får man öka tempot om man behöver. Clancy hittar upp, rakt upp i mitten. Bra mottagning av Gustav Andersson. Och med de reglerna som vi spelar med i Sverige så stannar klockan när man får en first down. Tills de här kedjorna som mäter avståndet 10 yards. Tills de är på plats igen och då rullar klockan igång. Springer man utanför sidlinjen så stannar klockan emellan varje spel. På så sätt kan man kontrollera klockan ganska väl. Clancy som släpper den till Lehtonen. Avancerar ytterligare 8 yards ungefär på det spelet. Örebro har bara en timeout kvar så att den är någonting man försöker hålla kvar för att kunna stanna klockan vid behov. Långspel men också en interception. Jack Morrow naturligtvis är den spelare som tar den.
lite hög boll, tänk till Johan Ståhl. Seglar lite grann för Clancy, så att hamnar på i fel händer helt enkelt. Ville Olsson är det som tar den bollen. Och precis det som inte Örebro behövde i det här läget. Vi pratade om att kontrollera klockan. Och sedan Ville Olsson perfekt placerad. Och tar den interception. Viktigt för både Karlstad i det här läget. Vilket gör att Anders Hermodsson istället kan göra på det här sättet. Som så många gånger för skyddar ju bollen naturligtvis väldigt nu, bra också. Precis, och nu har ju Karlstad en otrolig möjlighet att gå ner och göra en touchdown istället. Och på så sätt ha extrem fördel inför andra halvlek. Flagg på spelet. Med största sannolikhet så har vi en holding på Karlstads offensiva linje. Han har försökt få fram sin passning till Jakob Dare. Och Örebro. Händer mot ansikten nummer 66, Karlstad. 10 års bestraffning. Skulle de försöka? Örebro har valt att stoppa in Veikka Lehtonen i försvaret också för att få lite extra spets nu när det kommer att passas i princip hela tiden. Tio yards blev straffet för den fasthållningen, vilket gör att vi har första försöket och 20. Men vi var inne på det, Robert, att Örebro som bara har en timeout kvar. Karlstad har samtliga tre kvar som man kan utnyttja i den här driven om det behövs. Ja, och timeout är någonting man vill spara på till just såna här situationer. Ingen bra snap till Anders Hermodsson som tvingas kasta iväg bollen. Det är Olle Balksäter som kommer igenom och sätter väldigt mycket press på Anders Hermodsson. Det ser ut som Dare var närmast bollen. Och vi har då tredje försöket och långt för Karlstad. Andra försöket och 20. Hermodsson. Och det är så nära över att Örebro får tag i den bollen. Hermodsson stressas ordentligt utav Örebros linebackers. Ja, det verkar vara rätt medicin för Örebro det här. Och försöka att blitza linebackers och få Hermodsson riktigt, riktigt stressad. Nate Copeland är det återigen som smyger upp bakom Hermodsson. Så när att kunna slå bollen ur händerna på Hermodsson. Tredje försöket och 20. Passning ut, men Jack Morrow lyckas inte ta den bollen och ger Örebro en sista möjlighet i offensivt läge. Ja, det här är, tycker jag, är ett litet konstigt beslut också att man väljer att passa bollen på så sätt. Ge Örebro all den här tiden och möjligheten att faktiskt få jobba på bollen. Hade man brytt sig lite mer om klockan så hade man försökt springa redan på andra down och tvingat Örebro att ta sina timeouts där. Karlstad som tar en timeout i det här läget. 42,7 sekunder kvar på klockan. Ja, och nu blir det ett spel om sekunder här. Det här är lite grann av charmen i den här sporten. Att dels att man har möjligheten att kontrollera klockan genom att få first downs, genom att springa utanför sidlinjen och på så sätt kunna stanna den. Och samtidigt då försöka förflytta bollen så fort man kan ner för fältet igen. Har vi också hur Örebro-coachen ropar ut till sina spelare. Vi kör huddle offense. Gör det svårt nu för Karlstad att gruppera sig också. Omgruppera sig nu när man får bollen. Längst bak i banan står nummer 13, Strahinja Stepovic, redo att ta emot
Hermodsson skickar iväg bollen. Och så hoppar man över bollen för att den ska gå så långt ner som det bara går. Och till slut så stannar den på 15:e yardlinjen för Örebro Black Knight. Och det är där vi utgår ifrån med dryga 30 sekunder kvar på klockan. Ja, och det är det här läget som Strahinja, han får inte låta den punkten studsa. Och det försvinner säkert 10 sekunder från att bollen tar i marken till att man stoppar spelet. Han måste fram och få tag i den bollen så att man kan stanna klockan om inte annat. Clancy, ut snabbt ut till Johan Ståhl som inte riktigt får tag i den bollen och det blir en misslyckad passning i det läget. Fördelen med det spelet det är att klockan stannas. Om man kan ha någon fördel med en misslyckad passning. Men... Ja, precis. Nackdelen är att det gick några sekunder. Det gick väl 4 sekunder där. Så att, det är en klar nackdel. Det här, tiden är din fiende i det här fallet. Så att det gäller att ha så mycket tid som det bara går kvar. Aj, återigen så är det en interception. Jack Morrow den här gången som för andra gången den här säsongen går in för en touchdown. Och Jack Morrow, St. Cloud State University i Minnesota. Avgörande den här finalen, Robert. Ja, det verkar nästan så. Det är otroligt kallt spelat. Så att, det är det här man behöver göra på när man spelar försvar i det här läget. Vänta, vänta, vänta och sen så kliva fram när det behövs. Han gjorde som sagt en liknande individuell prestation i semifinalen mot Kristianstad Predators i den matchen. Tungt naturligtvis för Örebro Black Knights. Joe Clancy som klappas om utav lagkamrater, men uppförsbacken är rejäl nu för Örebro. Ja, jag är inte så orolig för Clancy. Jag tror han kan lyfta det här. Han är så pass professionell. Det är lite skakigare med alla andra och se om de börjar ge upp nu eller inte. Det måste ju vara en skön känsla när Jack Morrow går upp, fångar bollen och ser ingen i närheten. Jag kan gå hela vägen rakt in i en zon. Han känner det på sig så fort bollen släpps och han märker att han har bra position för att gå in och ta den. Då känner att det här, jag kommer gå hela vägen. Det här är redan klart. Ledning då för Karlstad Crusaders 28-9. Hickson bryter första tacklingen, kommer upp till 36:e yardlinjen ungefär. Ett spel kvar för Örebro som naturligtvis måste göra typ en Hail Mary eller någonting liknande. Man måste försöka gå ner i Karlstad Svensson. Oh ja, det är det man har i det här läget innan halvtid. Det gör ingenting om Karlstad får tag i bollen här. Det spelar ingen som helst roll, utan det är bara att skicka ner så snabba killar som möjligt och sen slänga bollen så långt det bara absolut går. Det väljer man att inte göra, utan man släpper bollen och låter klockan gå hela vägen och vi har i halvtid 28-9 för Karlstad Crusaders. Kort Robert, vad ska Örebro göra i andra halvlek för att lyckas vända på det här? Jag tror det man behöver göra först och främst är att få bort alla misstag. Man har gjort för mycket misstag. Sen så tror jag man kan fortsätta spela på det man har gjort. Men får man bort misstagen så kan man greja det här. Anders Hermodsson, hur viktig del har han i den andra halvleken? Han kommer vara en trygghet för Karlstads offens med att hela tiden vara stabil, hela tiden göra rätt beslut och ligga på en hög lägsta nivå. Mattias Kjellström står där nere vid inneplan. Han har spelare med sig. Varsågod Mattias. Ja,
Ja, Johan Ståhl i Örebro Black Knights. Frågan vi ställer oss här, var det matchen som gick här nu på den sista interceptionen? Absolut inte, vi ger inte upp någon gång. Vi ska komma tillbaka, det är vi som har haft den här matchen. Karlstad är inte alls redo för oss i år. Vad är det som har saknats hos er då? För ni har ju varit där nere men jag har inte riktigt fått till det. Vi har inte lyckats trycka in det när vi väl är nära, det är det som har saknats. Vi hade den här TD:n emot oss när klockan precis sprang ut. Lite oflyt, två picks har vi för TD:s. Men det är små saker, men offensivt, vi rullar boll på dem. Vi har otroligt mycket yards på dem, vårt defense spelar hur bra som helst. Det här kan vi ta fortfarande, absolut ingenting som är klart än. Ja, bra, in och ladda Johan. Det vet du, tack. Tack så mycket. Ja, vi tar nästa. Vi har, ja där står de och, ja, Olof Lemström från Karlstad Crusaders. Vi frågade just Johan här om det var matchen som gick. Ni brukar ju avgöra matcherna i första halvtid, eller första halvlek. Vad säger du om den? Du har gjort 2 touchdowns, ni leder med 28-9. Innan matchen visste vi att Örebro är ett jävligt bra lag och det har de visat också. Vi har haft tur och skicklighet med att de har gjort misstag. Vi har stressat fram misstag ur dem, men sist vi möttes så såg det inte alls ut så här. Det är mycket jämnare match. Siffrorna visar kanske mer än vad matchen visar. Men det är en bra match än så länge. Men det känns som att när ni trycker till så trycker ni till och då har de inte mycket att sätta emot. Ja, precis. Det kanske handlar om det här med rutinen, att vi har varit i några finaler nu. Jag har upplevt samma sak förut med alla dessa silver. Det handlar väl om att våga och vinna. Och det gör vi då, verkar som. Ja, 2 touchdowns från din sida. Det kan bli mer i andra. Lycka till. Gå in och ladda tack med grabbarna. Mycket. Ja, Robin, vad säger du om den första halvleken? Har Örebro en möjlighet, som Johan Ståhl var inne på, att vända på det här? Visst har de det. Det tycker jag. De har visat kvaliteter som var inte många tror jag trodde på innan. Det finns helt klart ett spel där de ska kunna ta igen det här och kunna göra matchet av det. Men återigen, man måste minimera misstagen. Det kommer inte gå annars. Precis som Johan också var inne på, att de har ju spelat väldigt bra. Förvånansvärt bra. Ja, och jag tycker deras försvar har verkligen klivit upp och satt en helt annan press på Karlstads offens som de inte har visat någonting i år. Vi är alldeles strax tillbaka då med den tredje kvarten och då också med förbundskaptenen Patrik Lundström. Alldeles strax är vi tillbaka från Tele2 Arena. Med Robban och sen ja, jag tror att det är, ska bara kolla, det är så de har tänkt det. Då är vi i studio. Ja, absolut. Jajamän. Ja, nu är jag på andra micken. Nej, men du får säga till han. Robban! Han är på väg. Hur många landslagsspelare har du med på plan idag? Jag får hoppas att jag skulle vilja kalla 12 i Fontana och 5-6. Okej. Ja, står vi här. Ska vi bara ta och vilken kör vi? Den där. Den. Härligt. Bara. Ja. Det kan vi absolut göra. Då är vi tillbaka. Halvtid är det som gäller efter 28-9. En tajtare match än vi kanske har varit vana att se tidigare med de här två lagen. Men slarv har vi varit inne på, Robban. Gör att det ändå är som det är.
Välkommen till Tele2 Arena här i Stockholm där vi har just nu halvtid mellan Karlstad Crusaders och Örebro Black Knights. Det är Karlstad som leder med 28-9 och vi är ju vana att de rycker i första och sen inte släpper in sina motståndare. Men på något sätt så såg det inte så ut i första halvlek att det ska vara de här stora siffrorna. Berätta dina tankar, Robin. Det började lite lugnare än vad vi hade förväntat oss egentligen och vad de har gjort hela året. Och Örebro kom ut riktigt taggade och fokuserade och höjde upp nivån ordentligt. Tyvärr gjorde man lite missar som bjuder in Karlstad igen i det här. Så att Karlstad är för rutinerade för att släppa det egentligen. Ja, och de fick ju faktiskt en drömstart, eller hur, Jörgen Larsson? Ja, tack Mattias. Inledningsvis då en brytning utav Bekim Bujari gjorde och öppnade för första touchdownen i matchen. Lite oväntat kanske. Olof Flemström var det som gjorde sin touchdown, första touchdown och Karlstad Crusaders första touchdown i den här matchen. Han tar, springer 52 yards. Ser vi Bujaris block och sedan Olof Flemström som fångar upp bollen och avancerar hela vägen ner till Örebro Black Knights. En sån. Andra touchdownen i matchen kommer också, även den ifrån Olof Flemström. Lite grann utav ett trickplay. Hermodsson som bara släpper bollen till Flemström som avancerar in i en sån. Och sedan Brett Kapp var det som fick bollen utav Hermodsson och avancerade även han in i endzone. Och då kändes det just i det här läget att det var ett stort övertag för Karlstad Crusaders i och med Brett Kapps touchdown. Och sedan så kom lite grann nådastöten i det här spelet när Jack Morrow gör en interception och avancerar hela vägen in i endzone. Och där har vi pausresultatet efter första halvlek 28-9. Ja, så såg det ut och nu välkomnar vi förbundskapten Patrik Lundqvist hit. Lite snabbt dina reflektioner här från första halvlek. Jag håller med det som ni säger. Karlstad gjort det de brukar göra, men Örebro kom ut och visade att de ville vara med i matchen och flyttat bollen bra över hela planen. Det är framförallt de sista bitarna, precis att komma in i en zon som att de inte riktigt har lyckats med den här gången. Men tycker de hänger med bra. Det var synd på den sista interceptionen här nu. Att, eller det var ett bra jobb av Karlstads försvarare, men hade de... Ja, annars, de är med bra i matchen tycker jag. Tror att de fortfarande har chans att komma tillbaka, eller är det för stort glapp? Det är en tuff uppförsbacke, men... Ja, de har ju inget alternativ. De måste göra allt. Gambla lite, ha lite tur, skapa någon turnover. Alltså ta tillbaka bollen till sitt anfall. Och sen vara effektiva i sista delen av fältet, om man säger. Så att det blir 6 poäng istället för field goal-försök. De här lagen har ju spelat SM-final nu 2 år på raken och har varit de bästa lagen i stort sett. Och du har ju en uppsjö av landslagsspelare med här ute på planen. Vad har du sett utav dem och vilka är det speciellt då som du... håller ett extra öga på? Ja, man får väl lyfta fram Olof Flemström. Som, 2 touchdowns. 2 touchdowns, en på defense och en på anfallet. Och det borde ha gått. Han har varit borta med en knäskada och vi har saknat honom. Sen tycker jag även att Filip Jönsson som spelar i Örebro har gjort en bra match. Han spelar även på anfallet. De gav han lite boll och spelar linebacker på försvaret. Anders Hermodsson har varit en klippa hela året. Och ja... Det var en fin drive där de plockar 93-94 yards där han levererar bra passningar. Så att, han är viktig. Och det som är viktigt att få igång de här spelarna och hålla igång dem är ju såklart att det är VM som väntar på hemmaplan nästa år. Det är snabbare än vad man tror det. Berätta lite grann vad du har för känslor inför det mästerskapet. Ja, det största som kan hända när man kommer som fotbollsspelare att spela ett VM på hemmaplan. Och det, jag ser fram emot väldigt mycket och jag vet att alla spelarna gör det också. Så att, det ska bli otroligt häftigt och otroligt kul. Arenan här är helt fantastisk att spela amerikansk fotboll på. Så att, det kommer att bli häftigt. Robban, har Sverige någon chans?
Det finns alltid en chans, det är ingen snack om det. Och när det kommer till ett VM så är det är så unikt och det är så speciellt så att varje match blir speciell. Alla har chans att vinna alla matcher i ett VM. Det har inte alls att göra med rankingen egentligen, utan det, jag skulle säga att det är helt öppet. Ja, härligt. Vi väntar på andra halvlek och hoppas att Örebro kan göra match utav det här. Strax tillbaka. Nio har vi efter den första halvleken. Vi hälsar er varmt välkomna tillbaka till SM-finalen på Tele2 Arena i amerikansk fotboll mellan Karlstad Crusaders
fyrfaldiga SM-vinnare som är på väg mot det femte historiska guldet mot Örebro Black Knights. Robert, vad säger du kommer att vara avgörande? Är det här klart? Har Karlstad femte guldet som en... i en liten ask? Nej, det har de inte. De måste fortfarande jobba ganska hårt för att vinna det här guldet. Jag tror att Örebro är otroligt taggade och de har hittat saker man kan jobba med för att faktiskt ge dem en match, det tror jag. Vilka mer specifika saker anser du att Örebro har hittat i den här matchen? Kan man få lite kontinuitet i sina passar? Att de sitter hela tiden och man fattar bra beslut och inte stressar det här, så kommer man att flytta bollen och då kommer också poängen att komma och då är man i fall. Hur viktigt anser du att det är att man verkligen tar tillvara på de här möjligheterna? För det har man ju haft i första halvleken och har haft ett antal positioner inne i red zone men inte lyckats konvertera det i poäng. Att det måste. Man kan inte komma härifrån med field goal eller field goal försök utan det måste vara touchdowns. Det är det som gäller. Så att man måste se till att komma in en som varje gång man har bollen och då har man en chans. För Karlstads del då, vad blir viktigt för dem att tänka på i den här andra halvleken? Jag tror det handlar om att hålla en hög lägsta nivå. De måste bara tugga på, de måste fortsätta köra. Man har ett recept som fungerar. Man kan inte avvika från det utan det är att fortsätta köra. Just det här med att spela med klockan och ha en blick på den hela tiden. Hur viktigt blir det för Karlstads del? Självklart försöker man ju att mjölka klockan så mycket man kan och verkligen sakta ner tempot och få tiden att gå. För att nu vill man bara att andra halvväg ska ta slut så man får åka härifrån med bucklan. Mattias Kärnström står nere vid inneplan. Han har lite tankar och funderingar. Matte, varsågod. Ja, vi har head coach Matt Atkins. Yes, sir. Tell me about first half and what you talked about your team to do here in the second half. You're up 28-9. We have to be better. Not a very good half from us. Didn't execute at some crucial spots. I'm sorry, I sprinted up. We didn't execute at some crucial spots. So we just have to execute better and pick up their blitzes a little bit better. And I think we'll be fine in the second half. Did Örebro surprise you in any way in this first half? No. They're a great football team. And, you know, we were fortunate to get two wins against them in the regular season. And we knew it was going to be a battle. So, no, to us, it's no surprise at all. All right, good luck. Thank you very much. Ja, det är skönt. Matt Atkins, så vi ska väl vänta in och se när grabbarna från Örebro kommer här. Vi gör så att vi går upp till kommentatorerna en liten stund så återkommer vi ner lite. Olof Flemström, en av förgrundsfigurerna i den första halvleken. Dels med första touchdownen i defensivt läge och sen också den andra touchdownen i offensivt spel. Ja, han är en gigant i den här sporten i Sverige. Han har varit i princip ostoppbar i ett par år. Sen åkte han på en knäskada som har hållit honom borta. Men ja, det ser ut som att han är tillbaka. Vad är det som gör honom så bra då, anser du då? Han har en unik skillset om man säger så. Han är otroligt stor, väldigt explosiv och har ofantligt bra balans och koordination. Så han kan göra det mesta. Han spelar lika snabbt och explosivt som en mycket mindre spelare. Helt enkelt. Så att han är livsfarlig. Alldeles strax så kommer Mattias Kärnström att få lite besök då från Örebros headcoach kan vi tänka oss. Mike Niglar, först innan han kommer på plats. Vad tror du att man har pratat om i Örebros omklädningsrum nu? Alltså, jag kan inte stressa det tillräckligt ofta. Det är misstagen. Det är det som gäller. Matte? Här har vi en coach, Mike Niglar. Tell me... what have you stressed during this halftime and what do you want out of Örebro now? Well, you know, the bottom line is we've made way too many mistakes and we've given up the ball. We had an opportunity to score on a couple different occasions and we didn't get it done. All we've got to do is do our jobs and that's what we stressed in the locker room. It's 28-9. It should be 14-9. You know, and we should have scored a couple other times. So we just got to do our job, and we said it over and over again, and hopefully these guys understand and are going to get it done. Are you too easily to read with just a lot of passing game, not that much running? As far as them, I don't understand the question. I'm sorry. No. If they read you too easily with the passing game. Oh, you know, they're an excellent football team. They're well coached. They were in the right place at the right time, and they stepped in and they picked those passes and went into the end zone. So we've got to make some adjustments, which we have, and
hopefully it's going to turn out in a good, a positive way for us in this in the second half. All right, good luck, coach. Thank you very much. Ja, då återstår det att se. Johan Ståhl är det som ska sparka iväg bollen för Örebro Black Knights. Jack Morrow tillsammans med Josef Nguso, det är de som står för att ta emot den här bollen. Kanske. Det var ju en onside kick efter i den första halvleken som så när höll på att sätta Crusaders på pottan. Ja, det var riktigt nära. Jag tror inte riktigt man vågar det just nu, utan man vill börja ganska så lugnt och säkert här. Josef Nguso är det som springer iväg, hittar ett ganska stort hål upp inledningsvis, och till slut så är det just Nguso som tar sig hela vägen ner till 42 yardlinjen innan han stoppas utav Trolle Smedberg. Det är ett riktigt bra jobb utav Casa Crusaders kickoff return team här som blockar mycket mycket bra och öppnar upp en lucka till Nguso. Anders Hermodsson då, quarterbacken i Karlstad Crusaders. Vi har varit inne på det och det går att prata hur mycket superlativ om den här spelaren som helst. Svensk landslagets quarterback naturligtvis, och har ju gjort otroligt mycket den här säsongen. Se vad han kan hitta på den här säsongen. Fumble! Och det är Örebro som tar tillbaka bollen, och det är ett mycket viktigt spel utav Örebro Black Knights. Ja, det är en drömstart för Örebro. Det kan inte bli mycket bättre än så här. Det är en turnover på en gång och ett stort misstag utav Casa Crusaders. Man får bollen vid halva plan. Det är som gjort för att lyckas. Och det här läget som man nu får lite grann till skänks med tanke på att samspelet Hermodsson Brett Kapp inte fungerade i det här spelet. Nu har man ju ett ypperligt läge som man nästan måste göra poäng på. Ja, går man ner och gör en touchdown här, då blir det genast lite skakigt i Karlstad skulle jag tippa. Grufman fångar bollen men lyckas inte hålla fötterna innanför planen utan kliver ut, och det blir en 5 yards. Ett sånt här spel är mycket, mycket viktigare än vad man kan tro. Som första spel i halvleken, man kommer framåt, du får en completion, man börjar jobba ner för fältet. Det är otroligt viktigt. Clancy, samspelet mellan honom och Gustav Andersson, inte lyckosamt i den situationen. Nej, det ser ut som att det är Gustav som läser lite grann fel och inte avbryter sitt passningsmönster där och kommer tillbaka. Joe Clancy då, tredje försöket och 5. Hittar ut till Grufman som avancerar för 4 nya försök. Stort, jättestort att få de 4 nya försöken och hålla den här driven levande. Jakob Grufman från Joe Clancy. Clancy som kommer ifrån universitetet Merrimack Warriors i Massachusetts, Division 2 college. Ska vi se om Örebro kan utnyttja att Will Olsson här gjorde illa sig på förra spelet och klev av. Man går direkt till Willes ersättare, men Slahinja tappar bollen. Det där är ju också ett sånt läge som inte får förekomma, och framförallt från Strahinja Stepovic, en viktig spelare, måste hålla i bollen. Ja, det finns inga ursäkter, utan han måste ta den bollen. Han kan inte tappa en enda passning nu på resten av matchen. Det går inte. www.amerikanskfotboll.com/matchprogram. Andra försöket och 10. Blitz från Crusaders som ändå löser hyfsat, men återigen ett mycket bra försvarsspel utav Karlstad Crusaders, och den stora spelaren i
i Christian Killenstierna måste vi säga, som också även han i gårdagens prisceremoni fick priset som årets linebacker i svensk-amerikansk fotboll. Ja, de gör, det här är ett perfekt kallat spel egentligen, och så missar man och blocka. Offside kommer att bli. Flagga på spelet i alla fall, men ja, det är frågan här. Det blir pass interference också, vilket gör att det är ett mycket bra läge för Örebro Black Knights nu. Och det som händer här är att när Karlstad går för tidigt över linjen så att det blir en offside, då kan man säga att man får ett gratis spel på offense, för att du kan alltid chansa och sen välja att ta flaggan. Offside. Straffet avstås. Passes interference nummer 20 i Karlstad. 15 yards bestraffning från föregående. Automatiskt första försök i Örebro. Och här väljer då Örebro att ta den flaggan med mest yards, vilket är den passningsstörningen som är längst ner här nere, vilket är 15 yards. Då landar bollen på den 25:e yardlinjen för Örebro Black Knights. Både Johan Ståhl och Gustav Andersson. Snabbt ut och återigen så är det en interception. Återigen en interception för Karlstad Crusaders. Jack Morrow under touchdownen för Karlstad Crusaders. Ja, vad ska jag säga? Han har en enorm match och han har verkligen läst in sig på Clancy här. Så att, han har hittat nycklarna, vad det är Clancy tittar efter. Så att. Ser vi Clancy som försöker nu hitta ut till nummer 13, Strahinja Stepovic, men Jack Morrow läser det spelet, tar klivet förbi och nyper bollen och springer hela vägen ner för en touchdown. Om inte matchen var körd förut, Robert, så måste vi ändå säga det, att Jack Morrow tillsammans med Olof Flemström, det är alltså tre defensiva spel som man har konverterat till tre touchdowns. Ja, och de spelen i sig slår hela Örebros anfall, så att det, man har verkligen klivit upp det på, ett par individer har klivit upp och visat vad nivån är någonstans. Och återigen för Jack Morrow, St. Cloud State University, som nyper den här bollen, springer hela vägen för en touchdown. Det är ju fritt fält, det är ju bara, han nyper bollen och sen så är det bara 45-50 yards som det bara går rakt in. Ja, och det andra, vad man kallar för pick six då, en interception för en touchdown i en final. Det är en dröm att det ska hända, så att han lever en dröm just nu. Och det är lång tid kvar också. Niklas Johanssons kickoff går mot Justrainja Stepovic, som trycks ner ordentligt utav Fredrik Wikberg. Det som börjar bli farligt nu är om Örebro får panik och de försöker hitta på saker för att få saker att hända, och man då avviker ifrån planen. Det är fortfarande väldigt, väldigt lång tid kvar. Mycket kan fortfarande hända. Man kan inte bli desperat vid den här tidpunkten och börja hitta på konstiga saker. Så att, vi får se hur mycket tålamod de har på sitt offens. Titta också på Strahinja Stepovic som haltar betänkligt. Lägger sig ner också. Tuff smäll i den situationen. Och får lite behandling utanför planen. Ja, det vore ett väldigt stort avbräck för Örebro om han klev av. Veika Lehtonen. Springer in armarna på Jack Morrow. Veika Lehtonen. För offensiva yard framåt. Ja, och det som är grejen här, det är inte slut. Det kan gå väldigt, väldigt fort, som vi har sett Karlstad göra. Det räcker med ett spel så har man en touchdown. Har man ett par sådana så är man i fatt. Det går otroligt fort om man har lite tur. Johan Ståhl kliver utanför.
Helt rätt som du säger, Robert, just med att det är ett par spel, men då kommer också den här psykologiska grejen i, man har spelat två matcher mot Karlstad Crusaders i år, förlorat ganska stort, båda de matcherna gjort 29 poäng framåt. Hur mycket utav den tankegången sätter sig in i spelet nu? Helt klart så ligger det bakhuvudet hos de flesta, och det här coacherna och veteranerna måste ta sitt ansvar och lyfta upp gruppen så att man tror på det man gör. Och viktigt då med head coach Mike Caniglia tillsammans med offensiva coacher Peter Eriksson och Björn Markusson. Hur viktigt är samspelet mellan de coacherna på sidlinjen? Det är otroligt viktigt nu, för att många av spelarna tittar på sina coacher i det här läget för att se, finns det hopp? Om coacherna inte riktigt tror på det, då kommer gruppen automatiskt att börja ge upp. Så att coacherna måste inspirera vid det här läget. Upp i mitten för Lektonen stoppas utav Becky Bouchard. 3 yard på spelet, 3rd and 7. Tredje försöket och 7 efter att Mikael Lehtonen avancerat 3 yards. Clancy. Ja, för långt spel och vi har en... Frågan är om bollen är nere. Det ser ut att vara. Och då tvingas... Örebro Black Knights att punta iväg bollen. Fjärde försöket av 7. Det ser ut som att Clancy är lite försiktigare nu när han lägger iväg bollarna. Så att, det ser ut som att han försöker sikta lite mer. Och då kan det oftast knyta sig lite grann och så blir det inte alls lika bra. Johan Ståhl, ja, han försöker springa med det här spelet då. Johan Ståhl, kan han avancera? Ja, han gör det! Han gör det, Johan Ståhl avancerar för 4 nya försök. Och, känner jag Johan Ståhl så är det här inte ett beslut som kommer från coacherna, utan det här är ett beslut som Johan tar. Och som veteran, lyckas man med det så kan man lyfta ett helt lag på det här. Vi har alltså en timeout. Okänt vem som tog en timeout. Men Johan Ståhl gjorde med det springspelet. Ett otroligt viktigt spel utav Johan Ståhl. Vi ser det här över att han får ju plocka upp bollen, för snäppen bak till honom är inte tillräckligt bra. Och då sätter han högsta fart, och trots över att han får en tackling så håller han sig på benen de viktiga yardsen för att få 4 nya. Ja, det räcker med en centimeter så får man 4 nya försök. Det räcker med att främre spetsen på bollen når den linjen för första hand för att du ska få 4 nya försök. Bollen behöver inte vara över. Så att det är en satsning som gick hem, kan man säga. Otroligt viktig, positiv injektion i Örebro Black Knights. Ja, och framförallt bränsle här nu som man har möjlighet att använda för att få lite liv i det här. Och det här kan vända allting. Det räcker med ett sånt här spel. Mattias Tjernström. Ja, jag står ju här nere med den här bjässen och frågan är om det är den som slank Örebro händerna. Det kanske gjorde redan i första halvlek, men det är inte bara 1, 2 eller 3 stycken touchdowns som måste göra. Det är ju 4 plus extra points för att komma ikapp. Riktigt tufft, men Johan Ståhls löpning just nu, det kanske gav lite extra glöd åt grabbarna. Fyra nya försök då för Joe Clancy och hans Örebro Black Knights. Men samtidigt, återigen, i ett kritiskt läge så kliver den försvarslinjen i Karlstad Crusaders fram och stoppar Örebro Black Knights. Ja, de har stoppat Veika hela dagen i princip. Det finns inte mycket att hämta där inne. Däremot så är det viktigt att man fortsätter att springa med bollen till och från just för att de faktiskt ska stanna kvar där och inte attackera Clancy för mycket. Yeah.
en yards tillbaka, vilket gör att vi har tredje försöket och 14. Ja, det här är ju svårt. Det finns inte jättemånga spel man kan göra i det här läget som tar den här sträckan. Så att man får vara lite kreativ här. Joe Clancy försöker i alla fall, men den passningen tippas utav Bekim Bujari som får fingertopparna på den. Han har varit lite grann överallt idag faktiskt, så att det finns en liten lucka här bakom, men bollen kommer lite för snabbt dit. Och nu vågar väl Ståhl inte springa med bollen ytterligare en gång. Han sparkar iväg den. Bollen går ut vid den 34:e yardlinjen som Anders Hermodsson och hans Karlstad Crusaders då får inleda sin offensiva spel. Ja, återigen, nu är det ju klockan då som blir ett problem för Örebro. Man måste någonstans få Karlstad att snabbt sparka iväg bollen igen så man får komma in och chans att göra poäng. Så att i det här läget så bör man nog spela ganska aggressivt på defense. Hermodsson släpper bollen till Christian Moncler. Och man försöker använda Nate Copeland och blitza och sätta press på Anders som man gjorde i första halvlek. Då hade vi Karlstad kallade ett spel som gick åt andra hållet, så att det påverkade inte särskilt mycket. Hermodsson som släpper bollen till Kepp. Kepp avancerar och tar sig hela vägen förbi den här kedjan och fyra nya försök. Han är otroligt stark. Han tar 5 yards extra trots att det hänger en 3-4 örebroare på honom. Så att det här är sånt man måste få stopp på. Tittar man på Brett Kepp som vi har varit inne på, det är alltså 187 centimeter, det är 114 kilo muskler som kommer som en lastbil och kör rakt in igen. Ja, det finns inte jättemycket fett på den karen, så att det gör lite ont när han kommer springa nu. Försöker Örebro på ytterligare en blitz. Och Christian Forsman som avancerar framåt med bollen. Hör Anders Hermodsson och hans Crusader som gör det bra. Man låter klockan gå. Vi har varit inne på det just det här med att bara spela med klockan. Ja, och en sak man kan göra då det är att man har 40 sekunder på sig att starta spelet igen. Man väntar och försöker utnyttja tiden så mycket man bara kan innan man startar spelet igen. Hermodsson har ingen riktigt att passa, men kommer ur greppet från Örebro Black Knights och hittar till slut Josef Nguso. Här ser vi Anders också otroligt stark och vågar stå kvar i fickan och jobbar hela tiden aktivt för att hitta någon att kasta bollen till. Tar några steg upp, hittar Nguso och kastar iväg. Men just när han står där i fickan, att han hela tiden håller igång fötterna för att han snabbt ska kunna göra olika positionsförändringar. Josef Nguso återigen tar sig fram i en offensiv räd och vinner viktiga yards för Crusaders. Ja, och det är det här som Anders har blivit så pass mycket bättre på i år, att han inte får panik utan han hela tiden jobbar för att kunna få iväg bollen. Alexi Nyström är som sätter press på Hermodsson som gör en incomplete pass. Och försvann de reklamskyltarna där. Lite för långt utanför sidlinjen för att den skulle gå och ta den. Jag ser det också, Johan Lindahl som har bra koll. Nummer 40 och även illegalt bruk av händer nummer 66 i Kosta. Det ser satt så ut för andra. Vi kommer att spela om försöket. Och återigen då så är det en flagga på respektive lag, vilket gör att man
spelar om försöket. Precis, de tar ut varandra egentligen då, så då väljer man då spela om spelet och försöka igen. Andra försöket och fyra då. Här byter vi spel. Karlstad byter spel. Nyström som sätter fart efter Hermodsson. Ytterligare en flagga på spelet. Hermodsson tar sig förbi i alla fall och till slut så blir han neddragen utav Filip Jönsson, men som sagt, flagga på spelet. Personligt regelbrott, gentag nummer 66, Karlstad. 15 yards bestraffning, för de försöker. Niklas Johansson som drar en så kallad face mask, vilket innebär att bollen flyttas tillbaka 15 yards. Precis, det innebär att han greppar tag i gallret på hjälmen och drar lite grann, vilket man inte får göra. Man får inte hålla i egentligen, utan bara putta dem. Man får inte putta någonting i ansiktet eller på face masking på hjälmen. Andra försöket och 19. Lite oreda här nu i Crusaders offensiva uppställning. Hermodsson som sätter fart in en offensiv rätt. Anders Hermodsson går för en touchdown men blir neddragen i precis sista sekunden. Men oj, vilken individuell prestation, Anders Hermodsson. Ja, och det är det här som är hans styrka. Han är jätteduktig på att stå i fickan och kasta bollen, men han är nästan ännu bättre på det här. Och det är en stor spelare som springer omkring här. Det är inte lätt att få tag i honom. Och Daniel Holmgren i den offensiva linjen. Vi måste bara berömma honom för den. Jag tror att det är Holmgren i alla fall som tar klivet in och blockerar ett kanonblock på och fritt framför Hermodsson i det läget. Och Hermodsson som naturligtvis vill gå för en touchdown och gör också så. Kommer in. Är det där matchen som numera är avgjord då? Ja, jag tror faktiskt det. De får yards lite för lätt, de flyttar bollen lite för enkelt. Jag har svårt att se att Örebro hinner i fatt i det här laget. Men jag ska inte säga att det är omöjligt, men det är svårt. Anders Hermodsson med ett par spelare runt omkring sig men trycker sig ändå förbi. Ytterligare en stor spelare, 1,97, 115 kilo. Det är inte så lätt att få stopp på det. Niklas Johansson sätter extra poängsförsöket. Karlstad Crusaders 43, Örebro Black Knights 9. Poäng givande driven för Karlstad var på 7 spel och 66 yards. 42-9, 66 yards drive. Niklas Johansson som drar en ansiktsmask. Bollen flyttar tillbaka 15 yards. Och sedan Hermodsson som gör den här individuella prestationen. Ja, det finns en anledning till att Karlstad är obesegrad och att de faktiskt är på väg mot sitt 50 raka SM-guld. De har både individer och laget. De är kompletta, så som det ser ut just nu. Det som du var inne på, det är alltså, vi är på väg att se en perfect season, perfekt säsong, obesegrade och dessutom i grundserien 588 poäng i det offensiva spelet, och det är alltså ett av de bästa resultaten som ett svensk-amerikanskt fotbollslag har åstadkommit på en säsong. Ja, det är otroligt mycket poäng. Det är svårt att hålla det uppe under en hel säsong. På kick-off returen tacklades utav Karlstads Martin Ulbrandt. Första 10. Det här innebär ju nu för Örebro att de måste chansa hejvilt. De kan inte stanna till och prata taktik, utan nu är det full fart som gäller så fort du kan för att få poäng så fort som möjligt. Och det här öppnar ju ytterligare för en sån spelare som redan har gjort 2 touchdowns i Jack Morrow att ta klivet fram ytterligare och bli en
defensiv back som gör tre stycken touchdowns, om så skulle vara fallet. Ja, precis. Han sitter jättebra till nu och kan få riktigt roligt här nu i resten av matchen. Tack, Lasse. Inte så kul just nu för Black Knights quarterback Joe Clancy. Och frågan är, vad ska han och Mike Caniglia hitta på i det offensiva läget nu? För som sagt, det känns lite grann som att man har gått i stå i den här matchen. Ja, och till råga på allt så står Strahinja på sidlinjen med hjälmen av. Så att jag vet inte riktigt vad man ska hitta på här i läget. Att de andra spelarna tar ett kliv upp och börjar leverera. En som tar klivet upp i alla fall, Filip Bäckström. Olof Eriksson. Som får bollen ut av Joe Clancy. Tredje försöket och fyra. Trots att han har spelare hängande i sig i form av Josef Nguso, så vinner han offensiv mark. Clancy som springer ut över sidlinjen. Fyra nya försök för Örebro. Går ut för spelfältet själv. Och i det här läget för Örebro så är det går inte att hålla tillbaka någonting någonstans, utan det finns det någonstans som kan hjälpa till och bidra, så måste de in. Det är bara att fylla på så mycket det går, särskilt när det är en av deras största playmakers, Strahinja, verkar ha tvungen att gå av med skada. Snabbt ut med bollen till Johan Ståhl, som även han stannar klockan. Samtidigt som det såg ut som att Jakob Grufman, här ser vi Grufman, han får en smäll. Det är inte omöjligt att han får en smäll på axeln bara, så att du får en nerv i kläm där. Det är lite obehagligt, gör lite ont, men det brukar inte vara någon fara. Lite obehagligt. Clancy då, upp i mitt. Måste han ha den, Michael Hadley. Sånt här får inte hända. Man har inte råd att tappa en enda boll. Ja, som sagt, och inte i ett sånt öppet läge heller, för då har inte en försvarsspelare som är i närheten utav Hadley i det läget. Och nu har han stått på sidlinjen och väntat ganska länge på att få komma in, så han är rätt kall och sådär, men första gången som Joe Clancy kan passa bollen till Matti Hatte, och han tar emot den, levererar 11 yards. Ja, det är ett bra spel här med pass till Matti Hatte som fångar in för en first down. Första 10 Örebro. Clancy fångas upp lite grann utav vem annars, om inte, ska vi säga, matchens gigant så här långt i Olof Flemström. Ja, han är helt enkelt det jag sagt. Han har förstört för många lag under ganska många år. Så att det visar otrolig styrka och atletism att få tag i Clancy här. Ja, men det är som en bläckfisk. Han bara suger in honom, Flemström, på Clancy i det läget. Ja, frågar du Clancy så har han nog en 4-5 meter lång armar när han kommer springa med. Mattias Kärnström som har med sig Anders Hermodsson vid sidlinjen. Jag hör vad Hermodsson har att säga om läget just nu. Jag står här mitt i laget, mitt bland de femfaldiga svenska mästarna. I alla fall fem gånger på raken. Nu 42-9. Det här släpper ni knappast, va? Nej, det känns bra. Spel som försvaret spelar är helt fantastiskt. De har gjort lika mycket poäng som anfallet, och det är inte alltid det händer när vi har gjort 42. Så det är sjukt bra det här.
Jack Morrow, vad säger du om honom? Fantastisk spelare. Det har jag vetat den hela säsongen och nu bara kommer han hit, största scenen och prestera som han ska. Börjar ni redan slappna av här eller hur känner ni inför sista kvarten? Nej, vi vill fortsätta köra på. Om vi spelar finalen en gång på året och det är nu det gäller liksom, så vi kommer köra på. Bara njuta. Ja, jajamensan, tack. Joe Clancy har sista kvarten på sig att försöka ändra på den här tillställningen, men det är en uppförsbacke lik Mount Everest. 42 poäng för Karlstad Crusaders, 9 poäng för Örebro Black Knights och Karlstad är på väg mot sitt femte raka SM-guld, vilket kommer att göra dem historiska, Robert. Ja, det tar emot lite att säga det, men ja, visst är det. De har varit otroligt bra. De är jättestarkt lag och fortsätter att leverera år efter år. De blir bara bättre och bättre faktiskt. Och just lite grann som Hermodsson var inne på precis när tredje kvarten löpte ut, att den defensiva uppställningen som i det här läget gör 3 stycken touchdowns, det är ganska unikt. Ja, det ska inte få hända. Och händer det så då är det svårt att vinna. Det bevisligen så går det inte att hålla på så. Utan det är på tok för mycket misstag ifrån Örebro sida. Och det här är en av de spelarna i Bekim Bujari, nummer 4 i Karlstad Crusaders linebacken, som står där tillsammans med Christian Kylenstierna. De har styrt och ställt ganska ordentligt i den försvarslinje som Karlstad har. De har stängt ner det mesta, ska jag säga. Så att, de har tvingat Örebro att passa bollen för att ha någon framgång. Jag ska också säga det att det fjärde försöket lyckades inte för Örebro. Man försökte att få 4 nya försök, lyckades inte med det, utan bollen går då över till Karlstad Crusaders. En till synes ganska uppgiven coach nu i Mike Caniglia för Örebro Black Knights. Ja, det är Karlstad är storleken större idag, och de gör inte alls lika mycket misstag, vilket gör att de hela tiden rör sig i rätt riktning. Christian Forsman som kör divespel, det vill säga man går rakt igenom både offensiv och defensiv linje. Och vi ser bara på det här, Karlstad utan några större problem springer 8 yards på first down, medan Örebro kan inte ens komma 4 yards på fjärde försöket. De får kämpa otroligt mycket för sina yards. Samtidigt ska vi berömma Örebro för att de gör i alla fall en första och en andra kvarter tills dess att det är 2 minuter kvar på den första halvleken, som är väldigt jämn med Karlstad. Då ställer vi oss frågan, här har vi ju alltså ett läge nu när de var inom 10 poäng och direkt så gör Karlstad 2 touchdowns och lite grann stänger matchen. Ja, det känns som jag låter som en trasig skiva här, men det är alla dessa misstag. Örebro gör på tok för mycket misstag. Man kan inte ge Karlstad alla de misstagen. Det går inte. Det går inte att vinna då. Här
Hermodsson som backar undan lite grann, passar bollen till Christian Forsman. Och Christian Forsman som hade en ganska så stor del i förra årets SM-final också, där han spelade i princip lite mer än halva matchen med bruten armbåge. Fick de reda på sen. Så att han är rätt så hårdhudad, den killen. Här pratar vi om en nerv i kläm i axeln. Här spelar vi med brutna armbågar. Hermodsson släpper bollen ytterligare en gång. Den här gången till Christian Moncler. Det är fyra nya försök för Karlstad. De fortsätter att tugga sig framåt och äta yards, äta klocka hela tiden. Och det finns ju ingenting som känns så pass uppgivet heller för Örebro Black Knights i det här läget, över att vi får inte bollen, klockan äts upp och samtidigt är det en otroligt lång väg att gå. Hermodsson! Lite för djup passning mot Jakob Dare. Lite långt. Nej, Örebro måste verkligen få stopp på Karlstad över det här läget, så att få dem av, deras offens av planen. Hermodsson som ändrar spelet. Andra försöket av 10. Och Christian Forsman som återigen går in och vinner 8 yards framåt. Och på det här sättet så blir det ju jättejobbigt för Örebro. Det här är ett spel som ska vara max 2-3 yards långt. Och Karlstad får ut 8 ur det. Så att det är lite talande för hur det är just nu. Örebro har otroligt svårt att få stopp på dem. Är det så att man har gett upp lite grann även i den defensiva spelet, samtidigt som Kepp kommer? Jag tror att det smyger sig in. Det blir lite jobbigare. Man har en lite annan inställning. Även om man inte har gett upp. Men man känner av uppförsbacken. Vilket gör att det är inte samma intensitet längre. Vilket gör att tre yards, det som ska vara 3 yards blir 8. Örebro som tar sin första timeout i den andra halvleken. Och det som gör Karlstad till ett så pass bra lag och skälet till att de då troligtvis kommer ta sitt femte raka SM-guld, det är verkligen ett komplett lag. De har allting. De har en otroligt stark offensiv linje. De har en otroligt stark defensive box, det vill säga linebackers och D-line. Det är kärnan. Och sen har de kompletterat upp det med riktigt, riktigt bra spelare. De har hot överallt. Så i dagsläget finns det inget lag i Sverige som kan konkurrera med dem. Det är så det ser ut idag. Om jag vänder på den frågan då. Om de övriga lagen i svenska super, alltså bland de amerikanska fotbollslagen, trycker ihop ett All-Star-lag mot ett Karlstad Crusaders, hur skulle det se ut, tror du? Då skulle det se lite annorlunda ut, det tror jag. Det man skulle få problem med då är att Karlstad är så pass samspelta att du högpresterar. Men jag menar, atletmässigt och färdighetsmässigt så är det, då blir det ju en helt annan femma. Är det så pass överlägsna som Karlstad är i detta läge i svensk amerikansk fotboll? Ja, det är det. Bollen på 21:a yardlinjen. Anders Hermodsson springer för ytterligare yards framåt och avancerar väl ungefär 5-6 yards på det spelet. Andra försöket och 6 för Hermodsson och company Crusaders. Och som sagt, väldigt skickligt just nu. Bara äter upp klockan. Moncler. Christian Moncler.
här måste man ju nu måste man chansa allt man äger och har här i Örebro för att få ett stopp på det här på tredje down här nu. Tredje försöket och tre nu. Dyckar Hermodsson ut sina receivers. Jack Morrow kommer och ansluter bakom honom. Och timeout signalerar Matt Adkins, head coach för Karlstad Crusaders i det läget. Ja, här har man ju verkligen möjlighet att verkligen få slut på matchen här. Går man ner och skorar så är det definitivt slut. En first down kan göra det också. Då så, Mattias, nere vid inneplan. Ja, vi kan konstatera att sinnesstämningen hos de bägge lagen har skiftat ganska hårt. Det har ju varit ganska lugnt borta i Karlstadlägret under stora delar av matchen och de har ju hela tiden varit i förarsätet. Det har ju faktiskt känts som att Örebro har varit på gång och haft saker på gång hela tiden, men varje gång så har de blivit nedslagna ute på planen. Nu är de också nedslagna på sidlinjen. Det finns ju faktiskt ingen chans att de tar igen det här. Karlstad Crusaders är Sveriges bästa lag. De leder med 42-9. Aldrig har de väl någonsin tappat en sån här ledning och det kommer ju inte ske den här gången heller. Det kan vi vara så säkra på. Ja, man brukar säga det att det inte är över förrän de feta damerna sjunger, men nog har de börjat ta ton alltid, Robert. Ja, det tycker jag. Det är lite grann så. Det går inte att tappa det här. Karlstad ska inte kunna tappa det här. Det ska vara om det blir någon akut sjukdom och halva laget försvinner inom 5 minuter. Men det kommer inte ske. Hermodsson, tredje försöket och tre nu. Så tappar man bollen. Ja, man plockar ändå upp det. Och det är bara här visar ju typiskt över hur fantastiskt, ja, jag vet inte vad man ska säga, när Hermodsson hittar in till Harry Rutledge. Men alltså, den finns ju inte det spelet egentligen. Nej, och det är det här man säger liksom, att bra lag har mer tur. Man skapar sin egen tur. Men de är bara bättre. Så att det stolpar in hela tiden. Och det här är Karlstad nu att skala. De har svårt att misslyckas. Och när de misslyckas så lyckas de i alla fall. Precis. Ytterligare en extra poäng av Niklas Johansson. Och då skrivs resultatet så här långt till 49-9. Här ser vi Hermodsson som har problem att plocka upp bollen. När han väl gör det så hittar han engelsmannen Harry Rutledge vidöppen i Jensson. Ja, och det här är bollen 30 centimeter längre till höger så är en interception. Det är det som är skillnaden. Hade Clancy kastat den så hade det varit en interception. Det är de 30 centimeterna som skiljer de två quarterbacksen åt idag. Engelsmannen Rutledge som kramas om utav Olof Flenström och naturligtvis Örebro coach och spelare har ganska lätt för tillfället att hålla sig för skratt. Det är ett tungt läge nu naturligtvis. Man kommer in till den här finalen. Förra året så var det lite grann se och lära. Vi ville komma hit och vi var nöjda med att komma hit. Det var ju det som var budskapet förra året. Men den här finalen så ville vi verkligen störa Karlstad. Men som du var inne på, att Karlstad är alldeles för starka. Ja, och titta på Karlstads historia som förlorade 7 SM-finaler inom loppet av 8 år innan man vann sin första. Vilket också byggde ett otroligt starkt lag och en stark förening. Och när man väl vann första, då har man inte förlorat sedan dess. Så att Örebro, de behöver lära sig och förstå vad det är man behöver göra. Och just den 12:e finalen på de 13 senaste de inte spelade i final, Karlstad Crusaders 2008 mot när de åkte ut mot Arlanda Jets i finalen. Men sen 2010 och framåt så har det bara varit Karlstad Crusaders, ja, på SM-bucken. Och det märks, de har en otrolig rutin på finaler och vet hur man ska bete sig. De förstår att det är en lång match, de kan allt det här. Ja.
Och nu när man kommer till Örebro nu så handlar det om att spela för stolthet. Det och inte vika ner sig utan spela för att hålla huvudet högt och gå ut så bra man kan. Försöker man på trickspel, men det går inte alls. Istället är det naturligtvis Olof Lemström som hittar Joe Clancy. Ja, han äger den defensiva linjen just nu i Karlstad Crusaders. Ja, det är ju Billy Enfjäll som har varit den stora giganten under säsongen. Och Flemströms knä har spökat ganska mycket för honom. Så att, men nu ser man lite kvalitet här. Och det, med Flemström och Billy Enfjäll så är det inte roligt att spela emot Karlstad. Tredje försöket, 23. Bollen till Johan Ståhl som nätt och jämnt kommer upp till line of scrimmage. Så att fjärde försöket är väldigt långt. Det kommer man inte försöka göra någonting utan här sparkar man iväg bollen. Ja, precis. Det finns ingen anledning att chansa någonting här utan iväg med bollen och försöka stoppa Karlstad istället. SM-pokalen som för femte gången kommer att åka hem med Karlstad Crusaders. Det står klart med lite drygt 5 minuter kvar utav den fjärde kvarten. Matt Atkins, ska vi följa och se över när den här dunken med sportdryck kommer att hällas över honom, för att det är ju en tradition inom amerikansk fotboll. Den punkten, den gick rakt upp i luften. Och fångas till slut av Bekim Bujari. Han är på väg att säkra sitt tredje raka SM-guld. Quarterbacken i Karlstad Crusaders, Anders Hermodsson. Sonen Adkins som gör sin första säsong som huvudcoach. Här står förra årets guldcoach fader Adkins. Ja, de var ju Karlstad bägge två förra året och fader lämnade över till son i år som har drivit vidare och håller nivån uppe. Han måste ju vara väldigt stolt när han står där nu vid sidlinjen och får se det han förvaltade förra året också har tagits över så pass bra under den här säsongen. Ja, det tror jag helt klart. Det är mycket därför man håller på också som coach, för att kunna lämna över och ge andra ansvar. Efter lite jonglerande utav Robin Julin så fångar han till slut bollen. Robin Julin. Ska vi se, så kommer Flemström in igen här på anfallet. Hermansson lägger bollen till Christian Forsman. Och för 4 nya försök. Första försöket och 10 från eller på Örebros 18:e yardlinje. Forsman ytterligare en gång för positiv yard. Nu försöker man bara att få klockan att gå så att det här tar slut. Det tar 40 sekunder att starta spelet, så att det, en first down till så ska det vara klart. Och då med tanke på också över hur rätt uppgivet det är i Örebros försvarslinje, gör ju att
det känns ju som att varje springspel går ju alltså mot en 5-6 yards hela tiden. Brett Cope. Och trots att han har 3-4 spelare runt omkring sig så avancerar han framåt hela tiden. Ja, det är såna här spelare som gör det så otroligt svårt att försvara sig mot det Karlstad har. Och lägger man all kraft på att stoppa Brett i det här läget, då passar Anders bollen till någon annan eller springer själv. Se om det blir en springspelare eller om man väljer att passa in bollen i endzonen. Press i alla fall, Josef Nguzo! Samtidigt som vi har en flagga på det spelet. Och där har tröjorna kommit på. Med SM-guld i Karlstad Crusaders 2014. Inget regelbrott i spelet, vilket gör att vi ser att Erkinson står längst bort. Och 4 nya försök. Första och mål för Karlstad Crusaders. 1:45 kvar på klockan. Och Hermodsson som gör en liten fake i det läget. Men fångas upp av Lehtonen. Ser vi också. Där kommer sportdrycken rakt över tränaren Atkins samtidigt som han tappar bollen. Men han var nog inte helt beredd på att den skulle komma i det läget. Head coach Matt Atkins. Det brukar smusslas ganska friskt när det här. Coacherna är ganska medvetna om att det kommer, men spelarna är ganska bra på att försöka hitta på när. Det som händer här är att Karlstad tappar bollen och den rullar hela vägen igen genom en sån och då blir man av med den och så blir det Örebros boll på egen 20-yardlinje. En minut och 6 sekunder kvar och som sagt, ja, det smusslades en hel del om det där. Man såg att det började samlas liksom spelare runt omkring head coach Atkins i det läget och till slut så var det ett par spelare som kom med den här stora dunken med sportdryck. Ja, man kan få en liten föraning som coach när spelare kommer fram och börjar ställa massa frågor om olika saker så här i slutet på matchen. Så att, Och då är vi inne i den sista minuten. Det är ett spel kvar. Så är det klart. Örebro låter bara klockan gå ner. Man kommer inte göra några stora ansträngningar till att försöka sig på någonting. Ja, kanske ändå. När till Bäckström, running backen, kliver upp 22,7 sekunder kvar på klockan. Men den kommer börja rulla så fort vi får en first down uppsatt igen. Så det här är klart. Och Hermodsson och company som har fått på sig guldhjälmarna. 10 sekunder kvar, det kommer inte bli ytterligare utan spelarna har tagit av sig hjälmarna. Karlstad Crusaders blir SM-segrare för 5:e året i rad. Vi lyfter även på hatten för Anders Hermodsson och company. Stort grattis till Karlstad Crusaders. Jag tror att Matte har en, ska vi säga, potentiell matchvinnare i Jack Morrow med sig inne på inneplan. Matte, varsågod. Ja, ni är definitivt en av matchens stora giganter, Jack Morrow. It seems like the Crusaders
they don't even need an offense to win a game. They got you and they got a good defense. No, you know, we pride ourselves every week on being the best defensive team in Sweden and on top of that in Europe. And each week we've continued to get better and play as a family on a defense, and everyone's just working together to make things happen. So, five straight wins for the Crusaders. Yep. That's history. Yeah, great. I'm excited. I know these guys are so excited. A lot of guys coming to the end of their career who wanted another big win, and I'm so happy that we could give it to them. That was a couple of big interceptions you made there, right? Yeah, just doing my job and playing the ball and just playing hard. And now? Time for you to get one of those gold helmets. I gotta get one of my choke. Ja, Jörgen och Robban, ni kan väl ta över lite grann så jagar vi flera spelare här innan prisceremonin. Ja, glada scener naturligtvis, men också Gruffman som vi ser, tungt för honom att tappa även den här finalen. Vad säger du om Karlstads storhet och vad krävs för att Örebro ska ta klivet upp och vara där Karlstad idag? Ja, Karlstad är nog en av de bästa, om inte det absolut bästa laget genom tiderna i Sverige. Det de har gjort är helt enormt. Och det Örebro måste göra är att höja nivån på alla små detaljer som de kan komma på. Det kommer kräva ganska mycket arbete under lång tid. Mattias står med årets spelare i svensk-amerikansk fotboll och en guldvinnande quarterback i Anders Hermansson. Ja, och inte en liten heller den här quarterbacken. Jag känner mig som, jag vet inte riktigt vad när jag står bredvid. Men det är en bjässe både på plan och rent fysiskt då. Guldhjälmen, sätt på dig den. Var inte blyg. Men det brukar alltid vara för lite för mig. Så man... Du berättar nu, tredje raka SM-guldet för dig, femte raka för Karlstad Crusaders, och nu har ni skrivit historia. Det är ju sjukt alltså att få vara med på den här resan, och hela den här säsongen och alla säsonger som börjat i Karlstad, det är så fantastiskt känsla just nu. Och vilken match ni gör, trots att det kändes som att det var ganska tajt och jämnt hela första halvlek så släppte ni aldrig det. Det måste jag säga, försvaret, det var deras förtjänst idag. De gjorde tre TDs, vilket det händer ju nästan aldrig, och alltså, de var ju hur fantastiska som helst. Så det var galet. Hur brukar ni fira i Crusaders? Vi firar med att ha roligt med varandra och försöker fira det i Karlstad så mycket som möjligt. Så det är bara kul, vi skoj. Det kommer bli skoj. In och gläds för. Jajamensan. Tack så mycket. Ett historiskt femte guld för Karlstad Crusaders. Vi är alldeles strax tillbaka ifrån guldfirandet på Tele2 Arena. Fett bra. Ja, de filmar bara kändisar. Vem är det? Vem är det? Lägg av Flemsson! Sveriges amerikanska fotbollsförbunds representanter kommer nu att dela ut medaljer till Örebro-spelarna. Ja, jag har det. Jag kan ta till om det. Tack. Karlstad kom fram till prisbordet. Tack så mycket.
then. Good job. Good luck, coach. Good luck. Job. Excellent job. Thank you. Thank you. Good luck. Thank you. Thank you. Good job. Excellent job, man. Nio skrivs till slut segersiffrorna för Karlstad Crusaders i finalen mot Örebro Black Knights. Vi har varit inne på det förut om det stora med Karlstad Crusaders som vi ser har fått på sig guldhjälmarna, femte raka SM-guldet. Nu är det de som är historiska. Stockholm Min Machine som hade fyra får lämna över den tronen till Karlstad. Vad säger du om det? Jag gratulerar dem. Det är en enorm bedrift det man lyckats med. Så det, jag tar med hatten och gratulerar dem. Väldigt kort, väldigt snabbt. Vi gratulerar följande Karlstad-spelare som har varit med och tagit det här historiska SM-guldet. Christian Moklér, Christian Forsberg, Bekim Bojari, Anders Hermodsson, Daniel Julin, Jakob Hermodsson, Josef Noguso, Marcus Julin, Alexander Tillander, Olof Lemström, Olof Eriksson, Nebar Balini, Robin Bajari, Ville Olsson, Brett Kapp, Jack Morrow, Gustav Nylén, Martin Ullbrandt, Anton Fulltorp, Marcus Malmqvist, Christian Kylenstierna, Johannes Magnusson, Marco Gudding, Daniel Stiglert, Martin Thor, Johan Asker, Niklas Johansson, Joakim Thoresen, Freddy Nilsson, Daniel Holmgren, Karl Romlin, Kristoffer Hellborg, Fredrik Wikberg, André Holgård, Jakob Dare, Harry Rotledge, Robin Julin, Joel Dahlstedt, Mikael Henriksson, Billy Enfjäll, Julian Santana och John Eriksson tillsammans med headcoach Matt Adkins. Det är inte bara de vi har namngett under spelets gång. Det här är otroligt viktiga spelare i även träningen som bjuder upp till både det offensiva spelet och defensiva. Att ha den bästa träningen varje träning, varje dag som man tränar. Ja, de har verkligen gjort en satsning som är 100% och verkligen ställer upp för varandra. Då så, lagkaptenerna ska fram. Bucklan ska delas ut. Karl Romlin, Christian Kylenstierna står där med bucklan, inväntar bland annat Anders Hermodsson. Och sedan så kommer Olof Flemström. Karlstad Crusaders SM-guld, SM svenska mästarsegrare 2014, femte året i rad. Vild glädje, vilket det naturligtvis ska vara. Ja, och som vanligt så åker locket av på bucklan. Det repareras efter varje SM-final. Vi såg en bild på Mattias Kjellström tidigare just med tanke på över hur stor den där bucklan är. Den är enorm. Det är en stor sport till många människor. Det ska vara en stor buckla. Det är amerikansk fotboll. Precis, allting är större i USA. Jag vet inte om vi har ytterligare kommentarer från innerplan. Eller om vi ska följa den här bucklan samtidigt som kampanjen av naturliga skäl kommer att flöda och flöda ganska friskt i Karlstad idag, kan vi tänka oss. Då har vi Mattias återigen på innerplan, varsågod. Det var det här som blev matchens lirare. Den här killen, Olof Flemström, dyblöt i champagne.
har firat med laget, fått en guldmedalj och en riktigt, riktigt stor buckla. Stort grattis till segern. Berätta lite grann hur känslan är hos dig och laget. Ja, det är svårt att ta bort det här leendet från mina läppar just nu. Helt jävla fantastiskt. Kämpa hela året. Ja, det var tuffare än någonsin. Och så jävla kul att kunna avsluta på det här sättet. Ja, mer kan jag inte säga. Så det... På något sätt så kändes det nästan som att de hade hängt på er hela första halvlek. Sen satte ni den där TD:n i slutet och sen avgjorde ni väl direkt i början. Ja, det kändes som att muster i kropparna deras bara försvann när vi gjorde poäng när det var 28 sekunder kvar av första halvlek. Sen lyckades vi hålla nollan i andra och ja, det är klart det är jättesvårt att vinna matchen om man inte kan göra poäng. Ja, och det fixade du både i defense och i offense. Och sen så sänkte du Joke Lansen några gånger också. Ja, det var sjukt kul. Det var så jävla kul att få avsluta på topp. Förra året fick jag inte spela för då opererat knä och komma tillbaka och göra den här matchen. Jag kan inte beskriva känslan. Ja, jag ska inte hålla dig. Spring och fortsätt fira med grabbarna. Tack så mycket. Tack så mycket. Då tar vi och tittar på höjdpunkter ifrån den här matchen. Det som sedermera blev en ganska enkel resa till slut i alla fall. Brett Kepp var det som avancerade in. Då stod det 14-9. Och det var i det här läget som det blev ett avgörande ryck med dryga 2,5 minuter kvar av den första halvleken. Och sedan var det än mer påtagligt när Joe Clancy skickade iväg bollen till Jack Morrows första interception och första touchdown i den här matchen. Han skulle ju bli tillsammans med Olof Lennström en otroligt viktig kugge. Anders Hermodsson hade ett gigantiskt spel här. Och det här var ett viktigt läge, för här hade man precis åkt på en 15 yards straff och sedan hittade Hermodsson den här luckan som sedermera blev hans första touchdown i den här SM-finalen. Och ser vi också just det här hålet som han får, Anders Hermodsson. Och sedan i den fjärde kvarten när man tappar lite grann, vi var inne på det, allting som Karlstad tog idag blev till guld till slut när Harry Rutledge fångade den passningen ifrån Anders Hermodsson. Ja, som sagt, Karlstad Crusaders vinner det femte raka SM-guldet. Vi vänder ner till inneplanen igen och Mattias, varsågod. Ja, här har väl firandet egentligen bara börjat för Karlstad Crusaders. De har väl en bit hem, för att jag tror att de gärna firar det här på hemmaplan med alla sina fans, även om många tog sig till Tele 2 Arena i Stockholm idag. Är det på gång här? Ja, man är alltid orolig när någon börjar peka och att man ska titta bakåt. Det sprutas champagne och det hälls ishinkar över var och varannan människa här. Så att, vi låter Crusaders fira i fred. Vi gratulerar till femte historiska raka SM-guldet och säger till Örebro. Vi får komma igen nästa år igen. Det kanske blir samma final då igen. Jag lämnar här så jag inte blir sjöblöt och dyblöt. Tack för oss. Det här var ju bara uppladdningen inför VM i amerikansk fotboll som vi sänder på TV4 under nästa år. Ha det bra.